Kära vänner, Conny har nya glasögon. Han är helt oigenkännlig. Jag har maskerat mig idag. Jaha, det drar ihop sig kan man säga. I den meningen att det konvergerar rätt så rejält på det internationella planet. Och då minsann, då skriver vi den första i nionde 2021. Och då minsann jävlar, då är det dags. Då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, men ja, det drar ju ihop sig naturligtvis. Och vi märker själva var vi befinner oss och hur det här utvecklas och vilken roll som det här landet spelar i olika sammanhang och ur olika perspektiv. Här hemma får vi lite återverkningar också naturligtvis på den bild som, eller den optik som medierna är tvingade att förmedla. Och det blir ju en del lustiga effekter skulle man kunna säga. Men först som sist så ska vi som vanligt tacka för ert benägna bistånd och arbete i det här folkbildningsprojektet. Vi är en viktig del av det folkbildningsprojektet och de problemställningar som faktiskt gäller i grund och botten är någonting som vi måste adressera mycket noga utifrån att vi är en så avgörande del av kärnan i det här. Det ligger inte på andra länder att tala om för oss hur det ser ut här. Nej, det hade sett pinsamt ut om de måste göra det. Ja, eller hur? Så vi får väl helt enkelt göra det själva då. Ja, man kan väl säga alltså när de kommer med frågor, och det kommer de att göra, så kommer inte de ställa frågor som de inte har svaren på. Nej. Om inte vi har då. Ja. Ja, då är det som det är. Ja, men då är det kört. Ja, men vi vill kolla på Mello ju. Ja. Allt på Skansen med Lotta, eller Eva, eller vad. Jag vet inte vad det är. Ja. Precis. Men som alltid, tack för bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni följer och hjälper till med den här kanalen. Och tack för att ni fördjupar er på karlroberg.se. Och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Som ni märker så handlar det här om en slags nätverkande skulle man nästan kunna säga. Men att hur som helst använda de här plattformarna i kombination. Plattformarna kan ju inte renodlat se ut som de har varit kontrollerade av den före detta presidenten hela tiden. Det ser ju dumt ut helt enkelt då. Det skulle väcka liksom sådär. Ja. Lite förtrytelse va? Det kan man faktiskt uttrycka det så. Ja. Här hemma går det då på högvarv och Annie Lööf varnar för hot mot demokratin. Den som vi aldrig har sett röken av helt enkelt. Nej, men Annie, hon försvarar det vi aldrig har sett. Ja visst, och hon varnar för populistiska, antiliberala och främlingsfientliga krafter i sitt sommartal. Och vår liberala demokrati står stark, men våra demokratiska och rättsstatliga institutioner är samtidigt alltför sårbara, säger Annie Lööf. Centerpartiet anser att det är för lätt att ändra grundlagen och vill göra det svårare, ser väl också Centerpartiet alltså, vill också förstärka skyddet av medierna och domstolarnas oberoende. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Vad vet du? Jag tycker det här att vår liberala demokrati, och då undrar jag gärna, hur många sorters demokrati finns det? Jag vet faktiskt inte riktigt. Inte jag heller alltså, men det finns tydligen en liberal demokrati. Ja, precis. Lööf tog bland annat även upp Afghanistan och klimatförändringarna häpnadsväckande nog. Bränderna och översvämningarna i sommartalet. Jag vet inte vad vi ska säga om Annie Lööf. Nej, alltså hon verkar ju täcka in det hela om man säger som så. Hon står där hon står. Ja, men visst gör hon. Ja, hon har blivit. Nej, men hon har ju alltid varit en fin människa. Så ja. Ett föredöme. Hon speglade svenska kynnet väl. Men lite så, tror jag. Man kan säga. Absolut.
Hon är ju svensk i pryd också. Väldigt, väldigt svensk. Ja, den där människan är som den är i de här sammanhangen och förmodligen rätt så välförsedd med taggigt halsband. Så hon är nog inte så pigg på det här egentligen. Men det handlar ju om att skapa optiken. Det handlar om att det här ska gå att korstabilera även för andra länder. Och då kanske inte pigga typer här i Skandinavien ska springa allt för mycket i otakt heller då. Nej. Som vi har påtalat att det kanske blir lite sura miner här och var. Och sett ur perspektivet då att det här ska koordineras över hela linjen och gå så att säga samfällt för att mynna ut i, ja, ska vi säga, en kulmen. Då kan man säga att nu börjar det här ensas upp ordentligt. Vi har till exempel inte delat så mycket från X-22 och sådana här grejer. Därför att det har vi ansett är rätt så långt ifrån vad vi håller på med. Så det har inte varit någon stor mening. Nu närmar de sig ganska snabbt sådär, men de är ju fortfarande rätt långt efter ur en rad olika perspektiv. Till exempel det här med det valutafinansiella systemet. Guldet. Och guldet och det här. Det där går ju lite trögt alltså. Och den svenska guldgrävarspänsten är ju som bekant rätt så känd sedan rätt länge. Mm. Inte överallt kanske, men... Nej, men det är ju i alla fall så. Och därför måste man så att säga hålla en viss takt på pedagogiken. Man ska inte pröva att berätta om Ivar Kryger det första man gör och tro att alla ska förstå allting, för så kommer det inte att bli. Och i USA till exempel, där vet man inte vem Ivar Kryger är. Det gör man faktiskt inte. Det är få människor som vet det. Mm. Och de vet inte vem Wallenberg är heller. Nej, märkligt nog. Och ändå har det påverkat dem mer än kanske någonting mycket annat. I... Men de vet vem Rothschild är. Ja, det vet de, ja, precis. Yeah. Ja. Världens mest kända hemliga familj. Ja, det kan man ju tycka är lite sådär. Mm. Det är väl så att när det gäller mycket i omvärlden så är det ju lite svårt att förstå för många. Men man får ta det i delar alltså. Ungefär som det här skinkstex-exemplet som vi har börjat lansera. För det ska bli enkelt att förstå. Det är ju nämligen bara svenska grisar som röstar för införandet av en andra julafton. Och det är väl lite sådär symptomatiskt för Sverige kan man säga. Alltså, de vet inte riktigt. Ja, men vi har ju syndrom för det, vill jag säga. Ja, absolut. Ja. Ja. Mm. Vad ska man säga? Vi har diagnostiserade syndrom för det. Så är det. Det handlar om ekonomi som en del eller en delkomponent i det moderna kriget. Det vet vi ju. Och när inflationen går i skyn i USA, det gör den ju inte, men det är en sån sak som absolut inte går att tala om i USA än. Det måste vara så enkelt så att människor förstår. Och då blir det lite så att säga, ja, det skär sig lite helt enkelt i förklaringsmodellen. Det här är ju mer tydligt vem det här systemet har gynnat och vem som har reformerat det tyska banksystemet. Vem som har suttit med styrkontrollerna till Bank of International Settlements, alltså de internationella bankregleringarna sedan man införde den där banken. Och det var just syftet bakom införandet av den banken och så vidare. Och trots allt så är det ju så här, det klarar de flesta av att komma ihåg. I alla fall dessutom pratar man ju då om att det är Rothschilds centralbanker och sådär och kanske liksom inte riktigt tar tag i den frågan att andra länder har ju också haft centralbanker och någon har haft det längst. Ja, och någon har haft det längst. Va? Den där biten har ju liksom fallit bort och det är inte läge att börja med det. Och till saken hör ju då naturligtvis att stormaktstiden, den var ju en stund innan USA fanns på banan kan man säga. Som land, ja. Alltså. Och det där, ursäkta, det kan man ju tycka är lite träligt att hålla på med, har jag tyckt i alla fall. Men i alla fall. Lite träsmak om man har känt det. Ja, visst. Alltså. Ja, men nu har det ju gått till sig betydligt sista dygnen. Det har det gjort. Verkligen. Det är riktigt intressant. Jaha, och inflationen går i taket eller i skyn då i USA säger man. Då händer någonting va? Då kommer Ryssland och Saudiarabien på att de ska så att säga, skriva avtal om att göra slut på petrodollarn. Och det får man ju säga är mycket speciellt i det sammanhanget. Det händer inte varje dag. Så är det ju. Den här petrodollarn, den petroldollarn säger man också på
vad heter det, Gateway Pundit, men det må ju vara som det. Men det är en historia från då 1971 när guldfönstret stängdes totalt då. Och det här handlar ju som vanligt då om att man måste expandera kreditmassan för att likviditetsförsörja den realekonomiska delen alltså av ekonomin. Och det var dags då helt enkelt att göra lite mer luft i slotten. Men för att göra det här ännu lite bättre så skapar man någonting som heter OPEC. Och det här OPEC var någonting som till stora delar styrdes då av Saudiarabien. Och Saudiarabien i sig var alltså en konstruktion av det västerländska kolonialväldets imperiet då. Ja, Saudi är så djupa staten ett land kan bli, eller vad? Ja, precis, ska vi säga. Precis. Så kan man säga. Och, men en detalj i det här med Saudiarabien, det är ju det att man redovisar inte sitt innehav av amerikanska statsobligationer. Och det kan man säga är en inte så liten bakdörr i de här sammanhangen. Det är nämligen så att bakväggen på ladan den saknas helt enkelt i det här. Det blir riktig frikörning helt enkelt. Man kan så att säga, utan att någon kan protestera kan man manipulera upp och ner dollarn om man vill i det här då. Man kan ju säga att de har så här mycket statsobligationer eller så här lite statsobligationer. Det får ju lite olika effekt då. Och det här har ju hållit på då, man säger så här att det, ja, runda slängar då sedan 71 då. Och förmodligen kanske lite innan det också. Ja. Mm. Och sen det är ju lite med att det kommer med sankar. Men det är ju lite, det här händer samtidigt som narkodollarn. Narkodollarn ser ju ut att vara. Ja, efter Afghanistan. Det går ju lite sådär med Afghanistan. Det, alltså, det får man ju ändå ge så, dem. Så är det ju. Faktiskt. Och det är ingen liten del när det gäller den ekonomiska aspekten av det moderna kriget skulle man kunna säga. Och det här gäller ju så att, som sagt då att ensa upp länderna, eller länderna, men befolkningarna i vart fall i det här. Och naturligtvis andra sidan då, i djupa statens sida, de försöker göra allt åt andra hållet. Och nu har man ju då från olika alternativa medier i USA då, de som faktiskt försöker göra något på riktigt, inte de här andra då, för det finns en bra skock med sådana. Där säger man ju då till exempel att alternativrörelsen är infiltrerad av de här intressena. Och ja, så är det ju. Ja, det är klart. Det måste man ha klart för sig i det här. Att de här tänker inte ge sig lättvindigt på något vis alltså. Nej. Så fungerar det inte. Och det är också så att om man inte har någon som helst insikt i den här typen av strukturer och så att säga, känner till en rätt så betydande mängd människor faktiskt i de sammanhangen, vad de har gjort, vilka de har samverkat med och så vidare, så där, hur ja, de här konstruktionerna egentligen ser ut, eller som någon gammal general sa, om folk förstod hur svängdörrarna mellan försvarsmaterielverk och ja, krigsmaterielindustrin såg ut, så skulle mycket se annorlunda ut i det här landet. Och det är precis här som överallt annat naturligtvis. Det är ungefär som när Henry Ford, så hade folk förstått det ekonomiska systemet, så hade haft en revolution på gott med några. Så är det också. Men den här kinetiska delen av, eller den kinetiska militära delen av det moderna kriget, den är ju som sagt en kliché då, eller en kuliss. Ja. För att skapa så att säga ett politiskt moment, alltså en trovärdighet i införandet av olika politiska åtgärder. Så kan man säga i alla fall. Ja, vi är på resande fot, även om det inte ser ut så, vi sitter exakt på samma ställe, tror jag, som millimeter. Det har vi inte rört oss, men vi ska röra oss imorgon och då är vi i Skövde. Ja, Skövde, lite utanför Skövde, Horns bygdegård. Ja, precis. Och ja, då kan ni träffa oss där om ni kontaktar arrangören. Och det är väl fullt förvisso, ja, men jag vet inte hur stort eller hur det är. Ja, de börjar med en lite mindre lokal, men de fick ju byta. Så nu har de byggt en, det ska ta 150 pers tydligen. Så. Ja. Och det lär nog vara fullt, ja. Ja, men det, för de som är intresserade så vet ni det. På söndag är vi i Norrköpingstrakten, söder om någonstans, eller söder om Söderköping kanske heter det. Ja, men det är ju bara att titta på vår lilla turnélista där, så ser ni kontaktuppgifter och så vidare i de här sammanhangen. Men igen, så här, det är fullbokat överallt. Utom, jag vet inte hur det är i Malmö. Det vet jag inte. Ja, det vet jag inte men heller. Men de andra som är så säga, men det är bara att kontakta arrangören där också. Ja, det. Och det är de här Wake Up World eller så. Ja. Som arrangerar den. I USA, för det blir mycket hoppande fram och tillbaka nu i det här eftersom det konvergerar. Va? Och vi har ju redan
Jag vet inte om vi ska dra långa historier om just Investors historia och det här idag. Jag vet inte om inte... Eller kanske lite monetärmekanik det här ska. Det kanske ni är sugna på. Det var ju synd för er i så fall, för det är inte vi. Men behövs det så kommer vi göra det. Ja, det vi bedömer hur odlingsmånen ser ut helt enkelt. Du, den här journalisten, han är prisbelönt och så i... Solomon, ja. Solomon, ja. Mm. Han... Ja, han är väl inte sån som han slänger saker. Nej, det verkar inte vara. Nej. Har han inte gjort förut i alla fall. Han har visat så mycket pålitligt tycker jag. Mm. Och nu säger han då att det finns folk som jobbar då inom högsta domstolen i USA som de har bekräftat att domarna vill ska höra ett case för att återinställa president Trump då liksom. Det är ju väldigt vagt hållet alltså. Vad då för case? Vilka är det som står bakom det? Ja, och då undrar ju vän av vården kanske så här, vad är den rättsliga grunden till det liksom? Mm. Normalt sett det här med legal standings då, det är ju det hela tiden har fallit på. Och det har ju vi sagt då, att det är ju helt givet då att den här typen av jurister på den nivån kanske klarar av att väcka en stämningstalan på rätt grunder. Det kan man ju säga, så det känns lite som att... Det känns konstigt om de inte kan. Det känns grundkurs 1A. Å andra sidan så vet jag folk som har rätt 20 poäng statskunskap och aldrig talat om ja. Utbildningarna är som det är. Du slipper inte undan, vi kommer dit. Ja, vi kommer dit, ja precis. Du, i Sverige, svenska medier pratar om allvarligt tal och stoppa terror i Umeå. Och där skriker man rakt ut i ett citat då. Ett försök att hindra det fria ordet är inte värdigt en representant för den fria folkbildningen. Och det handlar om den här intellektuella giganten Magnus Norell igen alltså. Ja. Det var ju bara att man hade varit släkt med Margit Norell, men det är han inte tror jag. Men det är ungefär så illa. Ja. Och ja, vad ska vi säga? Det är väl... Ja, det är ju liksom, vi har helt enkelt bocken till vaktmästare för Örtagården, det är bara så alltså. Och ja. Vi har räven i hönshuset också. Ja, vi har alltihopa på en gång alltså. Och ja, det är ju en speciell tid nu skulle man kunna säga va? Det är mycket speciell tid nu, ja, även för svensk media faktiskt. Ja, men det kan man väl säga. De vi aldrig trodde vi skulle få hjälp av. Nej, vi faktiskt hjälp av. Ja, men sådär alltså. Även om det inte är kanske jättefrivilligt så... Nej, men jag tror vi ska läsa lite av ingressen på en artikel i Svenska Dagbladet från häromdagen. Mm. När, så att säga, man måste ju ta det här i delar så det går liksom inte att ta fullt ut på en gång. Och det är ju en sån anpassning är nu de svenska medierna tvingade till att göra. Mm. Faktiskt, för det är ju lite trevligt att inte göra mig något. Nej då, det är ingenting jag grinnar om. Ja, ni har ju hört mig säga att vi kommer aldrig få den minsta hjälp av dem där. Nu har de inget val alltså. Ja. Så, det har varit tillräckligt med tryck utifrån. Det kunde vi, vågar vi inte räkna med. Nej, vi vågar inte hoppas tänkte ju, på det. Vi tänkte då liksom i stilla sinnet, det får vi köra själva. Ja. Det är nu en gång så att de är... rätt så välförsedda med stackel i den här sammanhangen. Nu skriver Svenska Dagbladet så här då va? I en artikel som handlar om Tolkien, och ni har ju kanske sett att vi ibland använder Sagan om ringen som exempel i olika sammanhang. Jag har nämnt det vid ett tillfälle vill jag minnas kanske. Eller... Och är inte det väldigt, väldigt bra alltså, tursamt rent ut sagt att de här filmerna blev så välgjorda just vid det tillfället. Och sån succé i den tiden. Och de är alltså så bra nu så Svenska Dagbladet kan använda dem som en allmän referens för att förklara och relatera till det. Himla rött alltså. Ja, på tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Så är det ju lite grann. Och därför kan vi nästan utgå ifrån att när man gör det här med deleted scenes och sådana grejer, det vill säga de filmhistoriens mest kända bortklippta scener. Mm. Och dessutom på något vis känns det som att de är de viktigaste scenerna, mest viktiga i varje fall, som de har klippt bort, så börjar man ju undra. Och man ska ju betänka då att de här filmerna har använts i 20 år nu. Ja, det är ganska precis skulle man kunna säga. Mm. Ganska precis 20 år. Mm. Sådär. Och ja...
Hög tid att börja ta Tolkiens sagor på allvar, skriver man då i Svenska Dagbladet. Och det har man ju inte hört sådär våldsamt ofta tidigare. Jag minns faktiskt inte det sådär. Det är en av de mest minnesvärda scenerna i Peter Jacksons filmatisering av J.R.R. Tolkiens trilogi om härskaringen, den fallne trollkarlen Saruman, har förvandlat sitt en gång blomstrande Isengard till en krigsfabrik. Kanske lite likt IG Farben rent utav. Isengard IG och sådär skulle man ju kunna säga att det kan man nappa på ganska snabbt. Ja, det gjorde jag. Och det är det underjordiska maskineriet som producerar vapen och framavlar nya genmanipulerade krigarraser spyr ständigt ut sina svarta avgaser över det nu sterila landskapet. Eldarna som driver maskineriet matar Saruman med träden från den intilliggande uråldriga skogen. Industrialiseringen har kommit till Midgård. Och ja, jag vet inte. Det är väl rätt tydligt. Jag tycker inte det är otydligt. Nej. Och sen matar det på sådär. Och vi får väl någonstans ändå tillskriva, ja, så att säga, Svenska Dagbladet en viss taktkänsla. Det får man säga så här. Och ja, det handlar kanske allt. Kanske handlar allt i slutändan om huruvida vi är förmögna att faktiskt ta in vad skapelsen försöker säga oss. I Tolkiens berättelser är änterna och den gamla lavskägge ofantligt långsamma i sitt tal. Man skulle kunna säga att de tänker långsamt, inte för att vara sån mot svenska befolkningen. Men i alla fall. Att bara uttala de enklaste hälsningsfraser tar timmar på deras språk. Men talar gör naturen, och lyssnar vi inte på dess subtila språk som för varje år som går verkar bli allt mindre finstilt, förlöses en kraft som ingen mänsklig vilja i världen förmår att kontrollera. Detta är Tolkiens budskap till oss. Världen är alltjämt förtrollad, eller under någon form av förtrollning då, förledning, vilseledd kanske på något vis alltså. Det är väl då någonstans slutsats som ska dras då, att det måste ju finnas någon ansvarig för den här vilseledningen och så vidare. Och i det här ingressen då kan vi ju säga, då handlar det om den här trollkaren Saruman då. Och skapelsen har aldrig slutat tala till oss. Det är bara vi som har mist förmågan att lyssna. Och det skulle ju kanske vara bra om vi tog och ansträngde oss lite mer på det planet. Och inte minst lyssna till oss själva och våra egna känslogrundande värderingar. Och det är en sån sak som återkommer här nu hela tiden i internationella sammanhang faktiskt också. Och det är ju faktiskt väldigt skönt att höra. Det innebär att de kommer hamna rätt till slut i den delen också. Och man har till exempel från flera medier i USA rapporterat om det här olycksaliga tillfället med Biden och klockan. Va? Mm. Och den här mamman till någon, ja, någon fallen soldat. Precis. Och det är faktiskt många som har tagit fasta på det här. Det var ju kanske lite inte fullt respektfullt behandlat av en annan människa i den situationen, det kan man ju säga. Men står där och kikar på klockan när man tar emot döda soldater som har liksom, det går lite bort. Men det som är ändå lite bättre i det här, när man faktiskt tar fasta på den här dialogen som är mellan Joe Biden och den här mamman. Och då kommer det något väldigt roligt faktiskt, och det är värt att notera nu att mamman uttrycker det alltså att det här handlar inte om Joe Biden, och det handlar om henne och vad hon känner. Och det ska Joe Biden ha klart för sig, att han har ingen aning om vad hon känner. Det är bara hon som kan känna vad hon känner. Ka-ching! Har ni hört det förut? Det är på det sättet det är alltså. Man kan bara känna sina egna känslor. Det sägs ju så nu i alla fall. Ja, när jag tänker på det så är jag inte helt säker på att jag någonsin uppfattat andra känslor. Vad fan, är inte du empatisk? Nej, jag saknar väldigt mycket empati faktiskt. Ja. Typ allt vad det verkar. Ja, vad det verkar. Jag har dock medkänsla. Ja, jag kan ha förståelse för vad människor känner i sina förutsättningar. Absolut. Men sällan har jag medlidande och medömkan med folk. Det gör de bara till offer. Så kan det vara. Men medkänsla, absolut. Ja.
Empati. Mm. Jag tror inte det. Jag vet inte, jag förstår inte vad det ska mena det här ordet riktigt. Så. I USA så pågår den här valhistorien samtidigt. Ja, den gör ju det. Och det gör ju det hela till något mer så att säga realpolitiskt kan man säga. Mera, så. Ja, rättsligt grundat skulle man väl kunna säga. Att det det har man liksom siffror och fakta. Och nu fattas det lite valsedlar i Wisconsin noga räknat då en 82 000 stycken i ett val där Joe Biden vann med 20 000. Det verkar ju otur. Ja. För någon. Det verkar tur för någon, otur för någon. Ja, men det var så. Ja. Kan det vara så. Men, jaha. Vi lär nog få höra mer om det. Ja, och det är som sagt Narkodalarnas framtid som ser ut att vara packad och klar för resa till sydligare breddgrader i vitriolisk doft. Ja, men det gäller Saudiarabien och den här oredovisade statsobligationen. Men det är ju som Donald Trump säger. Ja. Prinsen är så rik så han vet inte hur mycket pengar han har. Så är det ju. Mm, man vet helt enkelt inte hur mycket amerikanska statsobligationer. De är oredovisade. Det vet ingen annan heller. Det, det låter ju som att det skulle kunna röra sig om en hel del. Men det skulle också kunna vara noll. Noll. Ja, eller hur? Vi får se vad de säger. Ja, men lite så. Ja, ja. Faktiskt. Mm. Det tycker jag inte. Men en sak är vad de än säger. Uh-huh. Vad ska USA säga? Ja, det blir ju svårt att förklara liksom hur de där hamnat där på det viset. Och det finns ingen redovisning. Kan det vara ett av skälen till exempel att det här med att man vill ha en revision av Federal Reserve på det sättet? Det kan man... Ja. Alltså det här är faktiskt lite större än Sida. Som inte heller är kända inte för så. Eller, ja. Vi kommer till Sida. Ja. Vi får med dem också idag. Det ja. Kan ni tro att vi kommer få. Och svensk media. Och det man jublar lite. Och man har då i olika sammanhang nu, till och med för det här fenomenet, eller vad vi ska kalla det för, den här företeelsen Q, som vi har valt att inte så att säga blanda oss med på det sättet, därför att det har varit alldeles för, det har givetvis varit en bra alltså bit med sånt som kanske inte leder så där jättebra heller, men för vårt vidkommande så har det ändå blivit lite tokigt i förhållande till det här, för det går liksom inte. Det blir inte applicerbart på vår problemformulering. De har för många steg emellan till där vi befinner oss i det här. Då. Och, men ja, ska man säga att de är så långt komna i det avseendet att man kan bara känna sina egna känslor. Det är ju liksom ingenting som kommer upp på någon bred front som läses av miljontals människor. Nej. Det där är inte vi riktigt än, skulle vi kunna säga. Så det går lite olika det här på olika fronter i den delen. Och det är väl så att när det gäller med petrodollarn och de här vapenaffärerna som har varit och det militärindustriella komplexet och det valutafinansiella systemets skick och välmående skulle vi kunna säga, så är det helt givet att det är som vi har sagt det här med Erdogan och Xi och Vladimir Putin och Donald Trump. Och det har man nu kommit fram till då även på Q-sidor och sånt där. Att det här är liksom koordinerat över hela linjen. En samarbetat. Och det har man sagt någon gång inledningsvis i sådana här, men eftersom inte vi har lagt en större energi på det där från början på det sättet, så finns det liksom ingen anledning. Vi visste hela tiden att de måste ändå komma hit. Och varför vet vi det? Jo, därför vi vet hur den svenska historien och den svenska rollen, eller vi vet Investors, var vi sitter i den här. Investors roll ser ut som de gör. De lär inte hamna. Det är liksom det är deras jävla utrikesminister och deras jävla CIA-chef som sitter ihop med Investor på den tiden. I upptakten till andra världskriget och eftermälet kring Washington-förhandlingarna och så vidare. Och uppstarten till det kalla kriget. Det är ju liksom samma gäng. Men det här blir ju, vi har ju tjatat om det här på rätt många mys, rätt många föreläsningar. Någon enstaka artikel till och med ibland på bloggen kanske. Någon enstaka. Och det är liksom inte så stor idé att man får låta det vara helt enkelt. Det kommer när det kommer. Det är inte vår sak. Och är det så de har missat det, så var det ju inget läget i på. Så är det också. Men det tror vi inte att de har. De har självklart kommit ihåg det här. Ja. Och det kommer. Och när det kommer så, ja men då så. Då är det då så. Börjar vi smygdela. Ja, visst. Så.
Jaha, det är ju lite tråkig historia det här med industrialiseringens roll och urbaniseringen och man så att säga de här stora städerna växer fram som idag kanske inte fyller riktigt samma roll som de en gång gjorde ur det perspektivet. Jaha, och för att koppla ihop det här då med då det brittiska Ostindiska kompaniets historia, den brittiska Ostindiska kompaniets historia ska vi säga då istället, så pratar vi om lite om det röda biet i sammanhangen. Och nu har man kommit på alltså att BBC lider av, alltså det är en ren epidemi alltså. Eller verkligen de verkar svårartad inte vara... smitta av... De verkar inte vara så objektiva. Nej men så alltså. Det verkar på något vis vara så. Det verkar så vara partiskt på något sätt. Vis. Det verkar vara som någon bestämmer hela tiden någonting. Precis som det vore alltså, någon det slags inte vara... agenda. Som, ja men precis som, alltså. Som liksom pushas. Det går på något vis inte att driva en objektiv rapportering av någonting det verkar som. Nej. Någon sitter liksom ovanpå i det här. Det verkar så. Och det verkar väldigt svårt att hantera. När det gäller informationsförmedlingsmässigt då. Och ja, vad skulle det kunna vara? Skulle det kunna vara det där Red Bee kanske? Då? Skulle kunna vara det. Skulle kunna vara det. Det var telefonen annars. Och kanske kraftförsörjningen, vem vet. Det finns ju några sådana här påtryckningspunkter skulle man kunna säga. Det kan man. Jaha. Och Nordkorea då förefaller i alla fall att ha startat om sina... Just nu. Ja, men sådär just nu. Gjort du om det? Ja, men det var la käkt. Det verkar konstigt. Vad ska de göra det för, tror du? Ja, en bra fråga. De kanske vet att det kommer en ny kärnteknologi. Det är inte helt omöjligt att de så. Har några idéer om det. Det ligger nära Kina. De har ju sådana reaktorer. Ja. Så det använda kärnbränsle skulle ju faktiskt Nordkorea. Om de skaffade sådana nya kinesiska sådana där. Då skulle de kanske kunna använda det. Ja. Och vi vet ju att Kina och Nordkorea... De känner varandra. De känner varandra, ja. Så är det faktiskt. Ja. Det har de inte ens förnekat. Och vem som bestämmer i Nordkorea egentligen tycks man ha begripit då i USA där man skriver vem är det egentligen som bestämmer i Nordkorea? Egentligen alltså. Egentligen. I verkligheten alltså. Och ja, vi har som sagt påtalat det här med att det såldes lite reaktordelar dit och ja, det är det gamla vanliga gänget ABB. Ja, det är inget nytt där. Sådär, ja. Det kom ju, det var ju för ett tag, ja det är ganska länge sedan, det måste vara för ett år sedan. Det kom ju bilder på robotarmar och sådär, någon industri därifrån. Och ABB stod det på. Ja, konstigt. Du, vi har ju liksom någon form av ambassadarrangemang där också. Det hade vi, ja det hade vi. Det är väl nästan så att det fortfarande var. Eller jag vet inte om det ändras på något vis alltså. Det har nog faktiskt ändrats lite. Ja, alltså rent funktionsmässigt. Ja, rent funktionsmässigt så, ja. Men rent på ytan, så om det fortfarande är det arrangemanget, ja. Varför skulle det inte vara det? Det är väl praktiskt att ha det kvar, men du använder det på ett annat sätt. Ja, så kan man ju med säga. Ett annat så kan man ju säga sådär, att man ska spela ut mot sig själv. Så är det bra att ha det. Eller i vart fall inte väcka misstankar om att man håller på att spela ut mot sig själv. Ska man inte rucka för mycket på dem. Det kommer ju väcka en del misstankar i så fall. Så det kan vara bra att göra så. Men det visar sig väl i alla fall att Donald Trump och Kim Jong-un. Ja, de hade väl kommunikation brevledes va? Ja, de sa ju det i alla fall. De skickade brev till varandra. Ja, skicka och skicka. På det gamla hedliga sättet. Ja, precis. Det var inte brevduvan då. Utan riktigt så gammal någon form av ja, mänsklig inblandning. Eller så kan man säga också. Jaha, och Kreml reagerar på Macrons lilla förslag om att etablera en säker zon i Kabul. Ja. Det tycker de verkar vara ett rimligt ämne att diskutera. Alltså. Tycker jag också. Ja. Jag har svårt att se varför inte. Och varför är det så viktigt att göra det här då? Jo, därför att den djupa staten har alltså agerat i Afghanistan under i alla fall 2 decennier. Alltså mycket längre naturligtvis. Ja, men om vi säger nu i den här tappningen, senaste repan här, så har ju den så att säga, ja, det momentumet har ju så att säga byggts in i det här. Och det innebär ju att det finns ju en och annan rätt så korrumperad afghan inblandad i det här. Det är därför den här stora mängden afghaner som har varit inblandade i det här är rätt så benägna att åka därifrån skulle man kunna säga. De är inte lika roade av den typen av rättvisa som eventuellt kommer att förmedlas dem i det här. Nej, det är nog inte det att de inte har den rätta
religiösa tron som gör att de ger sig därifrån. Va? Det är något annat. Det är något annat, ja precis. Så är det. Så är det. Ja. Och jaha. Mm-hmm. USA vägrar att diskutera utbyten av fångar då. Och den här Viktor Bout är väl den som är intressant. När Jaroshenko är kanske inte riktigt lika intressant. När Viktor Bout, han har då hållit på med vapenhandel. Och varför är det så intressant? Och varför vill inte USA släppa honom? Det kan ju vara så att Viktor Bout har någonting att berätta. Och det kan ju vara så att vi vet ju till exempel att de amerikanska underrättelsetjänsterna, för all del svenska också då naturligtvis, har bedrivit verksamhet i de här länderna. Man har exploaterat på naturresurser och så vidare och alla andra möjliga resurser. Ja. Så kan man ju tänka sig så här att precis som med familjen Khashoggi eller ja, familjen Hariri eller sådär, som är vapenhandlarfamilj då, så kan det ju vara så att Viktor Bout också har sålt vapen. Och det kan ju vara så att det kanske finns en inblandning av då, eller så att säga ett inslag av amerikanska underrättelsetjänster i det här. Va? Nej. Nej, men det... Jag sa att det bara kan. Det kan, ja, okej. Okay, ja. Det skulle kunna vara så. Ja, det är klart. Man kan inte utsätta något. Ja. Det skulle kunna vara. Det skulle kunna de har också. Ju faktiskt gjort det någon gång förut. Och man kan väl tänka sig så att det kan nog ja, Vladimir Putin bjussa på lite åtalseftergifter för olika saker. Och, om man så att säga får någonting i utbyte från Viktor Bout till exempel. Ja, det med att liksom handla med information är inget nytt här i världen. Det verkar ju gjorts för till och med svenskar, sägs det ju. Fast det är nog mest ont för då. Ja, det tror jag. Det tror jag också. Det kan inte vara så. Kom igen nu. Humanitär stor. Du, sjö på idyllisk ö i Bottenviken fylld av vattenpest. Nu ska invasiva växtarten utrotas. Det här är intressant. Av lite olika skäl. Det är en sjö, alltså på en ö, där det här finns. Man skulle kunna tänka sig om man vill, i det här läget för den djupa statens vidkommande, så är det ju ganska angeläget att folk har något annat att fundera på än det som faktiskt betyder. Då. Ja, de frågor som berör den djupa staten. Ja, visst. Ja. Så vad sägs att man gräver ett litet dike från den här sjön och sen ut i Östersjön? Där man har så att säga fått in den här märkliga vattenpesten. Ja, vi har ju en bild här liksom, och det är ju inte så där jättemycket grävande som behövs för att få ut i Östersjön vad det ser ut från bilden. Ja, men eller hur? Ja, men längre kanaler än så har grävts. Det tror jag. Ja, det tror jag. Så är det. Och ja, vad ska man säga? De lägger väl ner rätt mycket energi på den här nu av någon anledning, antar jag. Och jag utgår ifrån att det är spridningsrisken som är den påtagliga faran i sammanhanget. Det här med invasiva växter överhuvudtaget, det är en senare tid populär sak. Det... Ja, och vi vet ju inte hur mycket gensaxen används. Nej. Vad? Nej. Men att de skulle använda gensaxen till någon form av så att säga, militära ändamål, det är ju inte att tänka på naturligtvis. Nej, hur skulle det se ut? Det är väl dessutom förbjudet? Ja, det är ju en brott mot internationell rätt. Ja, men då så. Finns det lagar emot det så är det ju... Ja, men då är det ju så. Ja. Och det skulle de aldrig komma på. De är inte så smarta som man kan tänka ut på nya varianter av sjukdomar hela tiden för att skapa tillställning eller spektakel då. Ja. Och spektakel på engelska, det är glasögon. Så är det ju faktiskt. Jaha, på tal om spektakel då. Nyupptäckt covid-variant i Sydafrika muterar snabbt. Fall i 7 länder hittills. Ja, vad ska vi säga? När då man har tagit, när den första och andra som man har tagit då inom ett visst tidsintervall, eller det blir för långt då måste man ta en tredje och då gills inte den första längre. Och det fanns ju 19 olika, eller massa kombinationer på det här. Och det innebär i princip då att vi måste för evigt ta en oändligt växande mängd vaccin mot det här. Och det hjälper i alla fall inte. Mm. Det är ju själva slutsatsen. Och det kommer ju för evigt och alltid vara de människor som har tagit minst vacciner. Det är ju alltid deras fel. Det är det ju. Precis alltså. Och då är det väl lite grann så här att det är som den här liter diesel vi brukar prata om alltså.
som måste kosta 100 kronor innan folk säger att jag måste nog tänka på det där istället för på allsången. Mm. Mm, det är så. Vi kommer att få precis vad vi behöver och förtjänar. Mm. Det är så. Mm. Och det är liksom inget annat. Det här är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Och det innebär att folket ska, befolkningen ska bildas i så mått. Det är inget annat och det finns inget annat. Och det finns ingen som helst annan möjlig väg framåt. Samhället kan inte utvecklas om inte individen utvecklas i en tillräcklig omfattning. Det är bara så. Det går inte på något annat vis det här. Och det är ju lite grann så där att de här defaitisterna till exempel som håller på och... Ja, ja. Det är några tröttsamma jävlar då. Ja, vad ska jag säga? Det är ju liksom vad det är, ja. Helt enkelt. Det är ja. Tragikomiskt, är det väl inte, men det är i alla fall... Det är som det. Det är tröttsamt. Ja. Stockholm kräver krismöte med regeringen. Staden går inte att känna igen, säger käringen Svenonius. Och det kan man ju tycka. Hon borde väl tänka lite mer på korruption och sånt där kanske. Men det är hon inte så intressant. Det gör hon nog. Det är bara att hon inte säger det. Hon säger nog inte allt hon tänker. Nej, och dessutom hon får hon inte ut. Utan alla vet då att Svenonius är ju, har så att säga, en ganska lättsinnig moral i olika frågor. Verkar onekligen så. Ja, i allmänhet kanske och i pekuniära i synnerhet. Va? Och, men vi kommer tillbaka det och, till det då. Men nu går det inte att känna igen det här. Det är så mycket ja, gängskjutningar och hej och hå. Och ja, grunden till det här det är ju vad det är naturligtvis. Det har väl egentligen ingen missat vid det här laget. Och vi har tagit upp det hur många gånger som helst. Och ja. Men det blir ju bra nu om afghanerna tar tillbaka alla sina som... Det blir hur bra som helst. Ja, precis. Mm. Men det är ingen som tar fasta riktigt på den lösningen och tycker att det är något bra. Någon nej, jag har inte sett någon göra det än faktiskt. Men... Nej, men det kanske beror på någonting. Gör det troligtvis. Vad vet vi helt enkelt? Ja, vad ska vi säga? Det är väl lite speciellt det här med John Durham alltså. Ja. Durham är, ja, den har vi väntat länge på. Ja. Jag vet inte riktigt vågen. Men han kommer ju komma. Så är det. Och han kommer att berätta vad han hittar. Och han kommer att komma när det är dags för han att komma. Mm. Och ja, det här med Arizona i de sammanhangen, ja. Det är väl inte omöjligt att han har... Är inblandad i det också. Alltså det är ju inte så långt om man börjar nysta i det baklänges och titta. Det finns ju trots allt Dominion-maskiner. Det finns från Dominion kopplingar till Soros. Från Soros till Investor och så vidare. Ja. Det är ju liksom inga svårigheter med det här. Och förutsättningar för att kunna vända på allt det här. Det var så att säga att kontrollera telekominfrastrukturen. Och det gjordes från det amerikanska justitiedepartementet då i november 2019. Officiellt, ja. Precis, officiellt, ja. Det är ju som med all militär verksamhet, överraskningsmomentet är i allmänhet ofta underskattat. Eller till och med väl underskattat. Ja, alltså innan det blev officiellt så var det redan gjort. Ja. Sen ett, hur länge tillbaka, inte vet jag, men det var redan så. Det var de långt, gjorde det bara innan, officiellt. Det var långt, helt långt innan, nej. Precis alltså. Och ja, som sagt, Lindsey Graham är inblandad i det här och frågan är vad han gör för någonting då. Och vi kan vara rätt säkra. Ja, han är ju utbildad advokat där också. Det är han. Han har varit domare. Och han inte... Han får döma i militärdomstol. Får han? Han är inte slut. Och det här ska vi säga först som sist. Det här med arresteringar och avrättningar och gitmosar och sånt där, det är väl så att från amerikansk sida börjar man nu då säga som det är i de sammanhangen att det där är givetvis ingenting som är möjligt överhuvudtaget ännu i det här. Det kommer så småningom, men som sagt, överraskningsmomentet i all militär verksamhet är vad det är. Och då håller man inte på med sånt för att stilla den allmänna opinionens blodtörst, speciellt inte när den allmänna opinionen är helt ute och cyklar i varenda sammanhang. Man förstår inte vi kan väl säga så här,
den allmänna opinionens känslogrundande värderingar, de befinner sig på helt fel ställe för att göra en insats i slutändan på det här. Det speglar mer, tyvärr ska jag säga, när man hör den typen av uttryck. Det speglar mest ett uttryck för att, eller så att säga, en projicering är det ju egentligen, att man vill ha tillbaka det gamla på något vis. Och vi kommer aldrig kunna ta tillbaka det gamla. Det är bara att acceptera att vi har haft helt jävla skeva känslogrundande värderingar. Och att det är den stora och avgörande orsaken till att vi faktiskt befinner oss där vi befinner oss idag. Det är inte varken mer eller mindre än så. Nej. Det är precis så det ser ut. Och jag tycker det känns rätt bra. Och jag tycker framförallt det känns jävligt bra med alla som hänger på och hjälper till med det här. Oh, ja. Det är den stora grejen nu. Alltså. Ja, det är det. Fantastiskt är det. Ni ska ha en applåd alltså. Ja, men utan er, vad är det här då? Ja, det är du och jag då. Men med uppgubbarna på läktaren igen. Alltså. Det slutar med att sitta och gnöla på varandra hela tiden. Liksom. Och så länge spydighet på varandra. Det är det. Jaha, Chase Bank stänger ner general Mike Flynns kreditkort. Det har jag en ganska så stark föraning om att de inte ville. Det tror faktiskt inte jag heller att de egentligen ville göra så. Men de gjorde det ändå. Ja, och häpnadsväckande nog. Resultatet av nedstängningen är att det blir liksom en liten tsunami av motstånd mot Chase Bank och den verksamhet som de beskriver. Och att, det var konstigt. Ja, alltså, det hade de nog väl, väldekorerade eller generaler sådär liksom, som har gjort sitt offrelse för Amerikas förenta stater. Och det blev snett alltså. Det blev jävligt snett i det från bankens sida. Ja, alltså man kan kalla det för en opinionsbildningsmässig strategisk genialitet alltså. Det måste man säga. De kunde aldrig räkna ut. Vad skulle det här leda till? Nej, med andra ord, det var inte så där jävla frivilligt. Det är svårt att tro. Inte överdrivet frivilligt, nej. Den bankiriska propagandaavdelningen, de sket en lök stor som en pumpa, alltså. Ja, och de visste om det när de gjorde det. Ja. Det här är ju som vi har sagt, Donald J. Trump tycker också det här med talibanernas nya arsenal. Det är ju kanske bra att ha om man ska ta hand om den djupa statens hejdukar runt om i Afghanistan. Det kan ju vara lämpligt och man kanske inte vill ha så många svenska instruktörsförband i det här. Man vill nog och det är möjligt då att de här instruktörsförbanden och så vidare består mest av imbecilla människor i så fall om de inte lyckas räkna ut det här, men det kanske är så upptaget på marken där så jag vet inte om de klarar att se så långt framför näsan. Det kanske blir lite navelskådning och för all del så ser man nog till att hålla dem lite upptagna också och skapa trovärdighet i uppgiften. Ja, så att säga. Ja, det måste man. Så faktiskt. Det är väl rätt så självklart. Jaha, och det var inte meningen att utrusta dem i alla fall. Nej. Det var absolut inte. Nej. Donald J. Trump Jr. han slår ganska stora trumslag i de här sammanhangen och det handlar ju då naturligtvis om att framställa underlivsporslinet i en mycket positiv dager. Och han är ju, som vi tog upp förra gången, va? Hans säkraste kort i de här sammanhangen, det är Kamala Harris. Ja. Hon är garanten för att han får vara kvar. Ja, precis. För ingen vill ha Kamala liksom. Ingen vill ha Biden här. Det är pest och kolor. Ja, men det var men de är oroliga för att det kan bli värre så de ändrar inte på någonting. Precis. Ja, Israel har ju som sagt, ja, det är vad det är med Israel i sin nuvarande form. Och därför spelar man det här spelet så att säga ganska hårt. Ja, det kan man säga. Det spelas det hårt. Och nu varnar man då för att det här covidpasset kommer utgå om ja, så att säga, invånarna inte tar en tredje spruta. Mm. Och man tvingar fram det rakt. Ja. Och de kan ju göra så där. För det är ju som Netanyahu sa. Mm. Det har de aldrig haft. Vadå demokrati? Ja, det är det någonting så är det ju en teokrati till att börja då. Ja, det bygger på religion som inte är känt. Mm. Och sen så är nettan då att vi har bara djupa staten, vi har aldrig haft någon. Nej.
De har alltid bestämt det. Men folk går ändå runt och tror och säger och påstår att nej, men det är Mellanöstern enda demokrati. God morgon. Nej, men det tror jag inte de säger längre. Gör de det? Det finns de som... Men det, ja, det finns några svenskar som fortfarande med en dåres envishet hävdar detta som borde det sant alltså. Ja. Och i det sammanhang kan vi säga så här när det gäller svenska medier då, och om vi ska ta gamle vännen och vapendragaren Kent Werner här nu, så verkar det ju ändå, så han är ju lite engagerad, lite politiskt i de sammanhangen när jag sett någonstans, va? Och tyckt till i alla fall, och har någonting att säga, eller det kan han inte ha, men han säger saker. Han säger saker. Ja. Och sådär, då vän av ordningen misstänker i alla fall att han i förekommande fall vid enstaka tillfällen tänker igenom vad han ska säga innan han gör det, va? Och då ligger det nästan i farans riktning. Han måste ju kommit på någon gång att det här håller ju inte ihop liksom. Man tycker det. Mm. Ja. Det talade lite till Kents fromma faktiskt. Mm. Får vi säga trots allt. Jaha. Det är naturligtvis dags att göra lite återkomst i de här sammanhangen. Jag ska inte säga vem den här liran från då Al-Qaida egentligen liknar, men vi kan väl säga så här, han liknar sonen till någon gammal kurdledare skulle jag påstå. Inte obetydligt heller dessutom. Men om det inte var USA may been laid in, alltså Usama bin Laden som låg bakom hela spektaklet här, vad spelar det för roll liksom? Om inte Usama bin Laden är inblandad i det här, ser det ut med Al-Qaidas inblandning i den här verksamheten. Det ser ju väldigt konstigt. Ja, alltså. Det ser ju oerhört. Nu ser det ut som det är annat liksom. Ja. Och där vet man ju att det finns krafter som har finansierat det här med och arrangerat och regisserat och skött logistik och allting. Från saudisk sida, och det är ju de här lirarna som har suttit, eller människorna som har suttit inlåsta då av Mohammed bin Salman på Ritz-Carlton i Riyadh. Och där har vi den här svensk megamiljardären då. Alamoudi. Ja, han som inte vet vem Hallenberg är. Nej, precis. Alltså, precis. Mm. Och ja, att han satt inlåst där så länge, det berodde naturligtvis på att han hade ju en del saker att förklara och berätta. Och det kan ni ju googla då. Jag tror det är... Googla, gå in på bloggen. Bloggen, jag menar det. Det var så jag menar. Mm. Och det går nästan att söka på Prim. Att Så får ni hela historien med Olof Palme och de här upphandlingarna av de här byggena i Saudiarabien och hur det har utvecklats. Och så finns det då kopplat då till det här Al-Yamamah-fonden heter den då. Mm. Det är en sån här Oil for Arms-historia som Banda bin Sultan och Margaret Thatcher grundade en gång i tiden. Och där, det här är mycket speciella grejer alltså. Och här i de sammanhangen kan man väl lugnt säga att det här med statsobligationer och så vidare spelar en absolut inte obetydlig roll. Så kan jag säga. Det är bra att tänka på nu. Det kommer tillbaka i det här nämligen. Ja, det där verkar hänga ihop helt enkelt. Ja, det verkar göra det. Ah. Det är väl så. Och jag tror vi har rätt ut det rätt många gånger faktiskt i det här. Och det går liksom inte att missta sig på. Men det är bara att det här myset skulle bli 6 timmar och 18 minuter långt om vi bara pratar om det. Och jag tror ni orkar inte med oss så länge. Och inte Connys nya glasögon framförallt. Sluta. Och han försöker likna Dick Harrison, det är därför. Alltså jag vill se intellektuell ut. Det är målet. En värdig uppgift helt enkelt för dig. Ja, alltså jag får kämpa för det. Jag tror fan det. Jaha. Och vad ska vi säga? Nu börjar det ju här då. Faktiskt. Ja, man måste vara rätt svensk för att inte förstå vikten av att infiltrera och korrumpera åt andra hållet som vi har sagt. Alltså det är ju som sagt, överraskningsmomentet är ju inte liksom, det är lätt att underskatta vikten av det. Faktiskt. Och det där med infiltration och så, det funkar bägge hållen. That's it. Va? Kina säger då att den här amerikanska utdragningen då, eller tillbakadragningen från Afghanistan, det visar att militära interventioner är dömda att misslyckas. Och det verkar ju häpnadsväckande. Vad konstigt. Ja, för egentligen, det som är mest konstigt nu tycker jag, det är att Biden verkar hålla med om detta. Han sa ju faktiskt i tal igår att det här var slutet på USAs försök att ändra regeringar med militärerna. Ja, precis. Skulle de använda andra saker? Precis. Ja. Och man får nästan känslan av att han har ett manus att hålla sig till, va? Ja, det har och man kan vara helt säker på att de som verkat för den djupa staten inom den amerikanska statsförvaltningen
inte är svinnöjda med honom hela tiden. De tycker de har haft bättre presidenter. Det är, så är det. Dock inte Trump. Nej. Han var inte väl. Men alla andra presidenter har varit bättre till. Men alltså Trump var inte bra, men Biden är nog fan lite värre nästan för då. Det längsta kriget i USAs historia har man nu genomlidit i de här sammanhangen då. Och ja, siffrorna är ju i princip häpnadsväckande. Ja. Jag kommer inte ihåg siffrorna. Jo, men vad fan var det? $300 miljoner om dagen i 20 år har det jävla kriget kostat. Det är ju en hel del så där. Det är fan ett par spänn alltså. Och då när Biden nu då står och säger att nej, men det är färdighaft med de här militära försöken att ändra. Men jag tror ju inte det här militärindustriella komplexet jublar. Jag tror inte det är champagne. Men du tror inte han är talesman för dem då när han säger så? Nej, något har ändrats. Jag tror att han är det längre. Något har ändrat sig. Han sitter på deras plats, men han gör inte som de vill. Okej. Talibaner lovar stöd till kinesiska företag. De har räckt ut en olivkvist. Och det är ju lite speciellt faktiskt när talibanerna gör så här. Och, ja, vi undrar ju lite så här, hur går det för de här fåtal svenskarna som på ett nesligt och elakt och dumt och bedrägligt sätt lägger sig i Kinas inre angelägenhet och ställer till en del förtret, va? Ungefär så. Mm. Ja, jag kan rabbla den här ramsan igen. Alltså, det är inte det. Men insatsen i Afghanistan, vi tar någonting annat istället för att koppla ihop det här och för svenskt vidkommande, det som inte riktigt framgår i vad den här svenska insatsen i Afghanistan egentligen har bestått i för någonting, eller av för någonting. Och det är ju då naturligtvis det gamla jävla vanliga skiten, men jag tror ändå det är värt att nämna då, så vi tar en liten, ja, citerar ur en artikel från 2002, insatsen i Afghanistans huvudstad Kabul samordnas med FN och World Food Program. Inom en vecka kommer man enligt Ekonomi 24 att kunna ringa i det nya GSM-nät som Ericsson byggt upp här då. Och de var ju hastigt på plats, får man säga. De var hastigt på plats. Det här projektet är unikt. Ja, precis. Alltså, det här projektet är unikt och det största för Ericsson Response, säger Kurt Hellström. Då var det vd för Ericsson i en kommentar. Det här var alltså då. Det här är ur den artikeln från 2002. Det är först och främst hjälparbetare som kommer att använda nätet. Ja, man kan kanske inte tala om vilka annars det kan vara. Det kanske skulle se dumt ut. Helt enkelt. Men de kunde ju kommunicera. För de kanske hade ett eget telefonsystem eller så. Ja. Eller hade de vårdkasa på verksamheten? Kanske Huawei var det jag byggde åt dem. Ja, jag vet inte. Ericsson var det jag byggde för hjälparbetarna. Huawei var det jag byggde för talibanerna. Terroristerna. Ja, eller Al-Qaida. Det kan ha varit så. Ja, men så kan man ju säga så här. Och, man kan också läsa som om det är först och främst för hjälparbetare. Har man med det för i andra hand då? Ja, det kan man också säga. Det skriver man inte. Nej, men det var, och eftersom det är skrivet så är det alltså tvärtom. Ovillkorligen. Ja. Det är först och främst hjälparbetare som kommer att använda nätet. Och Telia ser nu till att Afghanistan får samma landsnummer på GSM-nätet som i Sverige. Det var inte så att avlyssningen skulle ske. Nej, vänta. Nej, vi fortsätter så. Telia använder satellitöverföring till sitt nät i Sverige för att allt ska fungera. Man blir ju ganska sådär med facit i hand. Ja. Man blir lite sådär. Den talibaniske telefonförsäljaren där som sålde avlyssningssäkra telefoner. Det kunde man ju se framför sig då. Ja. Ungefär som maffian. Ja. Det har terrorister, knarkhandlare. Ja, precis. Ja. Men detta till grund och ljuset av att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis då, som det heter egentligen, lägger sig i Kinas inre angelägenheter, så läser vi följande. USAs tillbakadragande ur Afghanistan efter 20 års närvaro avslutade lika kaosartat som den inleddes. Bara timmar efter att de sista amerikanska styrkorna flugits ut bekräftades det att en afghansk familj med 10 medlemmar, inklusive 7 barn, dödades i en amerikansk drönarattack nära den internationella flygplatsen i Kabul. Och återigen, det här består det här kriget till 80% av informationshantering. Och beroende på vad man då läser sådana här saker, så får man också tänka på att nu sker en ganska noggrann avvägning av det här.
Ja, nu kör alltså, de inte på slump och skjuter från höften. Nej, nu är det så att det ska vara både det ena och det andra för att få med så många som möjligt fortfarande. Va? Och inte få den här tvärniten och sen börjar folk hitta på en massa konstiga saker. Mm. Och den här, det var en säkerhetspolitisk expert då som DI talat med. Han kallar drönarattacken, ja, den var riktad mot medlemmar av organisationen ISIS-K då, va? Och det låter väl ungefär som... K-avdelningen ja, inom ISIS. Ja, precis. Alltså det låter ju någonting som, ja, som man sa i amerikanska medel, och det låter som ett smink från Kim Kardashian. Va? Ja, ja, ytterligare ett fiasko för Vita huset med andra ord. Mm. Och ja, samtidigt har då Kina och kinesiska företagen allt mer självsäker roll i de här sammanhangen då i regionen. Och ja, det är ju Kina tycker att det här, vi kan ju samarbeta med USA, men han, då ställer man då krav på Kina eller på USA då gällande Afghanistan. Det beror alltså ja, agerandet i andra frågor mellan länderna då, och USAs undersökning om coronavirusets egentliga ursprung och teknik och handelssanktioner. Det här är ju liksom inte så svårt att se vad kan det vara för gemensamma, vad finns det egentligen för gemensamma nämnare mellan Kina och USA i de här sammanhangen. Mm. Kan det vara kraftförsörjning? Vi kan säga så här, byggnationer av de här dammarna har inte sällan, alltså kraftverksdammar, har inte sällan en komponent av betong i sig. Många hus har sina teleledningar dragna i betongen så att säga redan. Det här är någonting som betongföretag har tagit patent på. You can never guess. Och så vidare. Licenser. Ja, precis. Ja. En lördagslicens fick en gång Heliga Birgitta enligt Carl Gerhard. Så var det. Så Alfredo var det. Lockarna med sin baguette. Ja. Spaghetti var det inte. Förlåt. Spaghetti var det. Ja. Ja. Det är ju som det är och det går som det ska. Och i Kina är man naturligtvis entusiastiska inför det här som kommer nu. Och ja, amerikanska och europeiska sanktioner mot Afghanistan skulle förvärra läget. Och det är ju någonting som nästan alla förstår. Mm. Nästan alla faktiskt. Nästan alla förstår det. Det kommer inte bli bättre av det. Och de här sanktionerna har ju varit lika framgångsrika som de här freds- och demokratiutvecklingsinsatserna har varit, i den meningen att det ska syfta till den allmännas bästa. Mm. Och det här med att Sverige gör ju upp fina politiska mål då, men som tur är för svensk vidkommande har man ju hittills aldrig fått så att säga tvånget på sig att göra ett bokslut i det här sammanhanget. Det har man nu. Nu har man fått det. Och vi hade ju då så att säga en uppgift på oss, och som svenska försvaret hade i alla fall en uppgift. Resten av befolkningen hade kanske det lite mindre. Mm. Men de hade i alla fall till uppgift då att en måluppfyllnad då på 6 stycken målpunkter. Mm. Och det kan man säga, det gick lite så där, lite grann faktiskt. Det funkade hela vägen. Ja. Nej, det där gick lite dåligt helt enkelt. Det gick inget bra alls faktiskt. Ja, och på tal om betong. Och vatten. Och vatten, precis. Det är bra att titta på vattnet nu. Mm-hmm. Och det här med... Vatten är ju faktiskt en ganska grundläggande resurs. Ja, men det är en bra grej. Alltså. Ja, för människor. Ja, för allt liv faktiskt. Mm. Så är vatten jättebra på den här planeten. Ja, vad var han sa? Biskop Brask var det som sa sådär. Vatten är ett farligt gift som omger Visby stift. Vad menar med det? Okej, det har jag faktiskt aldrig hört. Det vet jag inte. Men hur som helst, på Gotland då, där Visby stift i alla fall till delar befinner sig. Ja, sen har det ju varit lite spridning på den här typen av verksamhet som har bedrivits på Gotland. Kan man ju säga då lite... Ja. Lite lustigt sådär. Mm. Och med Hansan och alla såna här grejer. Det har ju varit lite sån här vikingabyråkrati som har spridits över. Ja, alltså det är det. Kontinenterna. Det har varit en aktiv i många århundraden. Ja, i flera avseenden av Dick Harrison vill berätta i alla fall. Ja. Eller kan berätta. Ja, det är bra det här med de här
vinstmaximeringsintressen om de får kontrollera strategiska infrastrukturella funktioner i samhället. Det är liksom ingen risk att det kommer att drabba samhället överhuvudtaget, utan det kommer bara bli bra för alla då. Det kommer bara bli bra för alla. Exakt så. Mm. Och, ja, det absolut bästa som finns, det är att låta privata vinstmaximeringsintressen ha kontroll över grundläggande samhällsfunktioner. Blir det så jävla bra för alla. Exakt. Så det är bara paradiset nästan. Precis alltså. Och på Gotland är det ju liksom dåligt med vatten, det är mycket kalk och sånt i vattnet där också. Mm. Men det är liksom dålig vattenkvalitet och sådär. De har ju mer vatten runt omkring som sagt. Ja, precis. Alltså det där farligt gift som omger Visby stift. Ja, precis. Ja, och det var roligt. Ja, det vet jag inte om det var så jävla roligt. Nej, inte så jävla lite roligt så. Ja, precis. Mm. Det blir ju så att när de här cementafabrikerna inte får fortsätta då, så visar det sig då att de har ju då liksom på något vis fått någon form av del i då vattenförsörjningen på Gotland. Mm. Det är ju speciellt. Mm. Alltså. Då blir det ingen vatten tillräcklig utsträckning där på något vis. Alltså. Mm. Och man kan ju säga att kontrollerar man vattnet på Gotland, så ja, då det blir svårt med betongindustrin. Mycket, alltså, mycket. Det krävs en del. Mm. Ja, och då är det inte det här giftiga vattnet runt omkring som krävs. Ja. Det där är lite sådär omsorgkring sig. Men som sagt, det finns en hel del aspekter på det här som inte är uppe i ljuset av verkligheten. Och det ska man ha klart för sig. Det här samma sak när man tittar på 9-11 till exempel, som då vi närmar oss då den här jubileumet för. Så har man ju dragit naturligtvis att man det här byggnad 7 då, när den rasar, den innehåller en massa saker. Ja. Och det måste man komma ihåg, att det här är ju saker som då har synergieffekter med den övriga nyttan som den djupa staten gör på att arrangera ett sånt förlopp. Och medan det å andra sidan då, om vi ska kalla det för vår sida eller då den alternativa mediala sidan där, så då blir det ju så här, vi har ju en tendens att börja träta om det var då liksom, ja, om det var flygfotogenet eller om det var kärnvapenladdningar eller om det var vad det nu var för någonting som fick det här att rasa ihop då. Mm. Och då fastnar vi i den diskussionen. Och det är inte bara det att det rasar, och det var själva huvudsaken, och det finns en nyttotagare med det här, om man ser till liksom att jo, men då Black Eagle Trust fann alla papperna och ändrade de papperna för sådant och så vidare i det här med den här byggnad 7. Och det, vi tittar på fel saker hela tiden, och det är samma sak nu då när vi har den här infiltrationen i alternativa medier och alternativrörelsen. Så är det ju liksom hela tiden det här med att vi inte ska fokusera på det som egentligen betyder någonting. Det är ju det, och det har ju vi så att säga haft lite som ledstjärna hela tiden, att vi håller oss fast vid det här. Och vi har tjatat om samma saker hela tiden just av den anledningen, därför vi vet hur det här fungerar och vi har vetat om att det här skulle komma, det som sker nu. Och ja, vad ska jag säga, det må ju vara omedvetet eller medvetet som många människor agerar, men det spelar egentligen ingen roll, för de säger och de uttrycker det de uttrycker. Och det blir det blir alltså en viss effekt av den typen av beteende, och det är inte särskilt lyckat för den vidare folkbildningen eller den opinionsbildningsinsats som man bedriver då. Mm. Det är liksom den ganska enkla förklaringen till det här. Boris Johnson, ja precis, han är ju då, ja, han är inte riktigt lika enkel alltså, det kan man säga, han är mer komplicerad. Och han vet hur man spelar för det vinna. Vet han definitivt alltså. Och, det visar han fan. Ja, men faktiskt då. Alltså, den brittiske premiärministern Boris Johnson föreslog inför ett G7-möte i Doha i måndags alltså, att man bör erkänna talibanregeringen i Kabul i utbyte mot hjälp med att hålla islamisk terrorism borta. Och det kan man ju egentligen inte säga så här. Vad finns det egentligen att säga om det som... Är det dåligt på något sätt för någon? Ja, för någon är det det. Ja, men så, ja, är det. Så är det. Men jag förstår vad du menar. Alltså, är det bättre eller sämre för flest människor? Så och då i den här artikeln då, som är från SVT då, så är det ju lite konstigt faktiskt. Står det så här alltså. Men det skulle kunna innebära att talibankontrollerade ambassader skulle öppnas i städer som Washington, Paris, London. Och jag, nu ska jag göra det med stora bokstäver, för jag tycker det är värt att poängtera. Alltså, man tar upp de här världsstäderna. Alltså. Mm. De stora Washington, Paris, London och kanske även Stockholm.
Stockholm står i Svenska Dagbladet. Det och, var väl konstigt. Varför skulle det vara så? Det var bara... Det, för, ja, den humanitära stormakten. Ja, världsledande humanitära stormakten. Vi skulle kunna ge en negativ reaktion från allmänheten runt om i Europa med tanke på talibanernas kända våldskapital och hårda islamiska värderingar när gruppen styrde Afghanistan på 1990-talet. De 27 EU-ländernas inrikes- och migrationsministrar inleder sitt möte om Afghanistan kring lunchtid på tisdagen igår alltså. Men nu har ju alltså de kända våldskapital och hårda islamiska värderingar då, på 90-tal. Men de, nu har de ju sagt att de senaste 20 åren här har de lärt sig att det var värdelöst. Och de har utvecklats. Och möjligen kan det ju vara så här att Viktor Baut, Hariri och... Khashoggi. Vad heter han? Khashoggi. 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 Har någonting att säga också i de här sammanhangen? Skulle det kunna vara så. Skulle kunna vara så. Skulle det kunna vara så. Det behöver inte vara så, men det skulle kunna vara så. Det skulle kunna vara så. Mm. Och då kan man säga i ljuset av den hypotesen så är det i så fall lite tråkigt för det svenska kungahuset och ja, kronprinsessans ja, resa alltså, det, till det, ja, det är ju Libanon. Jag har hört trist historia där i så fall. Alltså. Ja, vi får väl... Men sen när det gäller svenska kungahuset också så här, det, jag har inte kollat på det, men prinsessan Victoria då, hon är ju alltså, hon har mycket med vatten. Ja just det, har du rätt i. De sitter ju just... Olika föreningar och grejer och sånt där. Ja, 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 var inte det på den här va? Jag tror det var en kommentar här, var inte så? Så kan det ha varit. Ja. Så kan det vara va? Och eller är det, det nästa? Det var kanske inte det då, men ja, vilket som. Men det är det, ja, får jag se om man får tid och kika lite på det. Annars får andra gärna gör det och skriva upp något. Ja, precis. För det där är ju... Som det är, vatten är viktigt och hon sitter och... Mm. Och naturligtvis, ja, hennes miljö- och natur engagemang är ju välkänt. Alla kan inte göra som mamma och hålla på med barnhandel. Nej. Så gjorde hon inte faktiskt. Ja, men i alla fall, det där kommer naturligtvis tillbaka och det kommer bita dem hårt i arslet. Och vad kan man säga, ledarskap är på något vis, eller på något vis är alltid en typ av föregångsmannaskap. Och det där vet inte jag om jag tror de överlever eller klarar rent politiskt trovärdighetsmässigt. Jag tror det är oerhört förvånande. Jag tror det skiter sig, om inte annat så från det hållet, men det finns precis hur många andra perspektiv som helst på den saken. Ja, ja. Där det så att säga leder till samma sak. Ja. Och ja, det är som det är. Kina, de är som vanligt väldigt då miljömedvetna och och skattemedvetna. Skattemedvetna framförallt. Skattemedvetna. Mm. Och då kan ingen beklaga sig då när man gör insatser för miljön och det allmännas bästa. Och det ligger liksom en air of hopium i luften, valde vi att säga då, på lite anglosaxisk manier. Och Kina slår till mot sina privata oljeraffinaderier i ett försök att stänga skatteluckor och mildra föroreningar. Det var väl en ny vacker jobb. Ja, det är ett beundransvärt initiativ, absolut. Ja, eller hur? Ja. Vad finns det att säga? Det kan man inte säga någonting. Alla är så jävla bekymrade för det här med klimatet. Det är underbart om kineserna tar tag i det. Ja, just det. Och ungefär en fjärdedel av landets råoljeförädlingskapacitet kommer från dessa oberoende raffinaderier kända som teapots, vilket jag reagerade på en gång. Samma. Men jag vet inte, vi är ju hemma hos Conny va, och jag är helt säker på att han har satt gränser på det jävla bredbandet liksom. Så jag fick bara dåliga länkar medan han själv hamnade på värsta stjärnlänken direkt liksom. Nej, men alltså det var bara så här lite snabbt då, det här teapots alltså, det finns ju alltså tekanner då, som kallas för opium då, för de har liksom den här opiumformen som opiumblommorna har då liksom. Ja. Och ja, det är bara googlat liksom, här teapots opium. Ja. Så kan du köpa tekanner? Ja. Men Peking tillät de här privata raffinaderierna med sin mest begränsade importkvot sedan 2015 då de här tekannerna då, teapots, först kunde köpa sin egen olja. Det är slag mot en betydande del av landets
raffineringskapacitet och orsakar för närvarande då stora störningar i leveranskedjan av råolja i regionen. Detta är inte bara ett problem för Kinas oljeförsörjning och glupska efterfrågan, utan för även för alla de länder som levererar petroleum till världens största råoljeimportör. På grund av tillslaget lossar oljefartygen för närvarande lasten vid de viktigaste asiatiska hamnarna. Man kan säga att det här med hamnarna och så här, de här strategiska naturresursflödena, de tycks bli liksom, de tycks återkomma hela tiden i de här sammanhangen. Och så tar vi de här då grundläggande tre faktorerna som utgör då de tre elementen i det moderna kriget, så ser vi att det verkar sitta ihop alltså. Och vilka är det? Ja. Och men det, alltså, det är inte det lite konstigt, man tänker så här, nu har jag liksom aldrig haft någon sån där på det sättet, kan jag säga att så har jag aldrig varit imponerad. Försvarsstaben har aldrig varit någon sån där som jag, ja, det har aldrig varit någon sån där riktigt bra alltså. Jag satt i min tid och läste så här 1925 års försvarsbeslut en gång, jag fick precis för mig att det var det senaste gången det syftade till militär verksamhet, sen slutade det med sen var det liksom militär industriell verksamhet som de där försvarsbesluten syftade till istället då. Det var ju lite sådär. Ja, och lite insamlingar om till båtar och såna här skit alltså. Ja, men i alla fall, det där är ju som det är, och vi ser ju ungefär vad det här handlar om. Ganska tydligt ska jag säga. Ja, absolut. Det är ganska tydlig optik. Ja, jag tycker det är den inte vidare raffinerad, ska vi säga så. Nej, det är lite sådär tyskbullre nästan. Ja, faktiskt. Det är lite autobahn över det. Ja. Det, ja. Och så måste det vara här nu, för nu fan är det... Nu händer precis, det här ju. Precis. Och här kommer ju någonting som är lite udda, eller eljest då, så att säga. Därför att... Lite optiskt. Ja, 2019 så gjordes någonting som heter pre-clearance-avtalet mellan Sverige och USA, och skrev under det. Så pre-clearance innebär att resenären går genom amerikansk person-, tull- och säkerhetskontroll redan i Stockholm och Arlanda. Och istället för ankomst vid USA. Det kan man ju säga så här, det var väl inte så kanske svårt att förstå då, för man såg ju hur det här satt ihop så in i helvetet. Och den första tanken är naturligtvis att så får man få in då en jävla skock med talibaner eller terrorister eller vad fan det är. In, alltså, tänkte, då kan man ju köra in dem från Sverige, så är de redan inne i USA. Det är bara att flyga dit och... Ja. Det är bara att klara dem här och så sköpa dem. Och det finns inte en massa jävla näsvisa myndigheter som undrar det här. Här finns det då en tullkriminal som är vars underrättelsetjänst är lätt överskattad, och så finns det då en utlänningsrotel där man inte kanske jobbar ihjäl sig jämt då, i alla fall om man ska tro vissa åklagare Bengt Mårtensson eller sådär, ja, så är liksom ambitionsnivån, vad ska man säga, bekvämligt låg, eller hur fan man ska uttrycka det sådär, begränsad. Vi såg en sarkasm av vederbörn här förleden, va? Och man kan alltid bli åklagare, det är ett lätt och vilsamt jobb. I jämförelse med en polis på utlänningsroten. Ja. Resor mellan USA och EU kan komma att bli krångligare när Europeiska rådet har uppdaterat sin lista över vilka länder som är säkra under pandemin. Då det är naturligtvis pandemiförespeglingen som används nu igen. Då Israel, Kosovo, Libanon, Montenegro och Nordmakedonien togs likt USA bort från EU-listan av säkra länder under måndagens revidering. Israel får väl anses vara då med sin styrning av den djupa staten. Kosovo måste anses vad det är också, och Libanon måste definitivt med Hariri i kuppel eller stackel vara någonting speciellt. Montenegro och Nordmakedonien har ju haft besök av George Soros, Carl Bildt och en amerikansk general när det gäller Dominion-maskinen. Yep. Så de tog likt USA bort från EU-listan av säkra länder under måndagens revidering. Och det här är väl ingenting som gör att EU direkt närmar sig USA. Kan man inte påstå. Nej. Och möjligen så är väl det kanske syftet. Det skulle ju kunna vara. Eftersom det är då själva... Eftersom det är så det blir. Den djupa staten är globalt verkande och man ska säga begränsar samverkans... den övergripande verksamheten eller kommunikationsmöjligheten eller hur man nu vill uttrycka det där, för de minskar deras förmåga att verka på båda sidor samtidigt. Och
så att säga, spela ut länder mot varandra. Det här är ett typiskt sen, en sak till som jag tycker man borde kunna reagera på det där, det är att Israel då strykt som de är fan mest vaccinerade i hela världen nästan. Ja, och framförallt så är de är med i EU också. Ja. Ja. Ja, men det är ju bara för att de är med i Eurovision. Eurovision, ja. Där ser ni nu, faktiskt har ni det fasta beviset på att liksom hur viktig Mello är i de här sammanhangen. Det är, därför är Israel med där. Det är ett europeiskt land alltså. Så är det. Det ligger på gränsen till Afrika. Ja, men fast ändå i Asien. Ja, mellersta östen. Nej, jag vet inte liksom. Nej, det är i alla fall inte, det är inte otydligt. Otydligt tycker inte jag. Ja. Ja, Ikeas krisdrag, vi tar lite sjöbuseverksamhet nu då. Men du får väl du vara med och briljera då. Det tror jag. Imorgon är det föreläsning, då jävlar ska du hålla låda. Det kan jag inte hålla om för dig. Det tror jag inte. Jaha, vad ska vi säga? Det här med leveranskedjorna, det är ju samma sak igen då som förra posten naturligtvis. Mm. Det här med att eftersom den djupa staten är globalt verkande så innebär det någonstans att om man så att säga, minskar så kommunikationsförmågan över alltså, den här transatlantiska kommunikationsförmågan till exempel, då får man ju den effekten att då blir det svårare för så att säga, den djupa staten att verka för den djupa statens intressen bara, utan då får de försöka rädda sig själva och sina armarslen på den plats där de befinner sig. Och det kan ju vara så att man har kommit på det där lite grann från den sidan som motverkar den djupa staten. De har ju sådana här fina datorer nu, så de kan ju komma på det, för ingen annan skulle någonsin komma på det. Och, nej, det krävs datorer för att komma på det. Ja, det gör det. Så det gör det. Så är det. Det måste du göra. Det går inte att komma på annars. Nej. Och det här med störningar på leveranskedjor och av de här strategiska naturflödena, att det får liksom en form av ekonomisk impact då på, som sprider sig globalt. Det skulle man kunna kommit på också, att det är faktiskt en del av det moderna krigets komponenter. Alltså, det kan vara så, det vet jag inte. Men, ja, precis. Det är inte omöjligt, man ska nog inte utesluta. Nej. Och vi har väl så att säga så varit lite spydiga i de här sammanhangen, eller sarkastiska då i vanlig ordning. Nu är det i alla fall, Ikea är drabbad i alla fall och möbeljätten medger nu att allt för många produkter saknas i varuhusen och det ber man om ursäkt för. Det är naturligtvis ingen som har så att säga, arrangerat för att det ska bli på så vis. Det är ju blev så. Ja, absolut. Det är alltså en ren otydlig slump. Och om man säger alltså trängsel i hamnar i kombination med en historiskt stor efterfrågan har skapat en obalans på hela världsmarknaden för sjötransporter, det vill säga sjöbuseri alltså. Här kommer Conny in som expert alltså, men här säger en Mikael Reding också. Redare. Jag reagerar på det också. Ja, men shit alltså. Ja. Ansvarig för produkttillgång på IKEA Sverige i ett skriftligt svar. Han fortsätter så här. Till det ska läggas att det är generell brist på vissa råvaror. Detta sammantaget har tyvärr lett till att idag finns begränsningar i vårt sortiment. SvD har uppgift om att ni har hyrt in egna fraktfartyg för att få hem era varor, frågetecken då. Ja, det stämmer. Vi, för att säkra tillgängligheten av produkter har vi köpt egna container och hyrt in extra fartyg. Detta har förbättrat situationen, men trots detta måste vi vidta ytterligare åtgärder för att mildra effekten av störningarna i våra sjötransporter. Och han vill inte svara på frågan om hur länge jag tror att problemen kvarstår. Det var klokt gjort. Det var klokt. Precis, man hade en massa container, 110 stycken, och på den här Evergreen, och där vet vi ju inte riktigt vad de här innehåller. Det kan ju vara boken han Billy. Det kan det. Nej, inte Billy, för den görs inte långt här idag. Men det kan vara andra bokhyllor, kanske bokhyllan Astrid eller något, jag vet inte. Ja. Men Billy gör de här i trakterna här. I förra veckan var det Volvo Cars meddelade att man tvingades stänga fabriken i Torslanda. Skälet är samma som för Scania, brist på kiselmaterial i mikrochip. Och nu varnar branschorganisationen FKG, alltså fordonskomponentgruppen, för en varselvåg som kan svepa in över landet. Läget är akut, säger Fredrik Sidahl, vd för FKG. Jag pratade med ett stort börsbolag i fredags förra veckan. I den ledningsgruppen har man inlett en diskussion om att det nu är läge att börja varsla. För att undvika en varselvåg kräver FKG att regeringen agerar. Först och främst vill branschorganisationen att regeringen ska förlänga helst permanenta stödet med den så kallade korttidspermitteringen. Som planen är nu kommer stödet att upphöra efter sista september.
Och det här är ju naturligtvis vad det är. Det är ju någon som skruvar åt på de här, just de här företagen inom en viss intressesfär. Och det är ju väldigt stort då i svenska sammanhang. Jaha. Med svenska mått mätt. Och ja, det kommer att bli rätt så tråkigt. Ja, men just i detta läget så står faktiskt hon som är ihop med han som har professuren i... Jakob Wallenbergs professur i nationalekonomi på Handelshögskolan. Jag tror hon är finansminister. Jag kommer inte ihåg vad hon heter nu. Hon står och säger att den svenska ekonomin är briljant. Den är lysande. Ja. Samtidigt som svenska storföretag står och säger att vi har fan en hel del problem. Ja, eller hur? Han säger, den här liran då som är i de här sammanhangen nu... Ja, Mats Kinnvall, chefsekonom på Teknikföretagen. Han är bekymrad. Han är bekymrad. Fortsätter det här kan det knäcka ryggen på den återhämtning i konjunkturen som vi har sett det senaste året. Alltså det när den realekonomiska tillväxten han snackar om då. Som vi har sett, eller ja, som tidningarna har sett till men inte någon annan då kan vi säga. Eller medierna har sett till. De ägardirektivstyrda i alla fall. Det är i alla fall ingen tvekan om att det bromsar upp industriproduktionen både i Sverige och omvärlden, säger den här Mats Kinnvall då. Och jag vet inte vad vi egentligen ska tillägga till det. Det är bara att konstatera det att nu sitter de där de sitter. Va? Det är ju lite anmärkningsvärt. Vi har varit inne på den här frågan med att det möjligen kan finnas lite institutionaliserad korruption i det här landet. Och det kan man ju tycka vad man vill om. Och det är som sagt som Conny säger, för det är så lustigt då som ja, jag har läst statskunskap då en gång i tiden, men det var ju på den tiden, det var ju fan nästan innan Westfaliska freden. Jo, men du är fan gammal alltså. Det är... Ja, men... ja, så är det. Sådär, okej. Då har vi en liten artikel i Omni här och det valde vi att utveckla. Och det är så här att det finns en rapport att USAs techjättar lägger mest på EU-lobbying och då hamnar vi lite närmare Europa helt plötsligt. Mm. Det är ju en rapport i USA då som visar det här. Mm. Och ja, det är Googles moderbolag, Alphabet och det är Facebook och det är Microsoft. Det är tre av de här till exempel då, som har varit lite undliga. Men det är väl inte det enda riktigt kan man säga så här, utan... Man betalar ju då den här lobbyingen egentligen, en lobbyist, det är någon som säljer en tjänst då, ungefär som en frisör eller motsvarande. De som betalar för det här, de betalar ju liksom inte på chans, alltså de betalar ju för ett resultat. Ja, de betalar ju för tjänsten som utförs. Ja, så, det är ett resultat de vill ha. Mm. Det är ju liksom ingen som går till frisör för att komma ut och se ut som man gjorde innan i håret liksom, det är lite samma sak. Händer ganska sällan. Det ska vara någonstans i Sverige då. Någonstans i Sverige. Skulle vara, ja. Ja. Mm. Och ja, man betalar mest till de som kan påverka. Alltså. Och utan resultat kan man ju tro som svensk då kanske. Men köper i verkligheten en tjänst. Alltså ingenting annat. Lobbyister är i tjänstesektorn och ingen annanstans. De säljer ett eller flera resultat. Och det här finns ju några saker i Sverige som är lite märkliga då. Och vi kommer bort till den här otrevliga riksdagsstyrelsen med sin riksdagsstyrelsedirektör. Ja. Så småningom, och det är ju ett fantastiskt fenomen skulle man kunna säga. Ett arrangemang utan dess lika alltså. Det... Och, men för att göra det här lite bättre då, och för att föra lite skam till skadan då, det blir i alla fall SKA-skadan. Ja, så det var nästan bra. Men i alla fall. Det har länge varit så att riksdagsledamöter har kunnat fortsätta ha passerkort i riksdagen efter att de har slutat sin tjänstgöring. När Alltinget skrev om det här för ett år sedan så hade hela 811 tidigare ledamöter på det sättet möjlighet att komma in i riksdagen utan att ha en besöksmottagare och få ränna runt lite som de vill där inne. Ja. Alltså. Och det får man väl anse är lite halvspeciellt då. Lite och förmodligen att de har suttit där tidigare så har de någon form av kontaktnät och såna här grejer. Det kan man nog faktiskt utgår ifrån. Ja, men det kan man gissa på i alla fall. Man tror, de känner nog någon i alla fall. Ja, men så. Ja. I juni 2020 beslutade därför riksdagsstyrelsen då,
Det är ju liksom det här. Mm, det kom den. Då beslutade riksdagsstyrelsen, märk väl alltså vilka de som beslutade. Alltså. Sannolikt inte utan vissa oemotståndliga internationella påpekanden har vi lagt till där då. Att tillsätta en utredning för att se över säkerhetsskydd i riksdagen. Man måste ju, det här med att det skulle leda till någon form av institutionaliserad korruption. Det bara, var liksom inte frågan. Men i alla fall. En del i det här var att se över just rimligheten i det så kallade veterankorten. Nu har den särskilda utredaren Stefan Strömberg presenterat sina slutsatser. Han kommer fram till att veterankorten bör tas bort. Följande visa beslut sjöng man vid nu ska vara snälla. Ja visst. Hela det här upplägget bör tas bort. Vi tycker inte att det finns något som motiverar varför man ska ha det på det här sättet. Säger Strömberg till allting. Vilket i sig väcker frågan. Finns det kanske andra som ser liksom ett motiv till varför man ska ha det på det där viset? Och vad skulle det motivet då möjligen kunna vara i ljuset av det här med att de här techjättarna betalar så mycket? Nu har ju inte vi techjättarna här i landet i någon större utsträckning faktiskt. Och för övrigt inte så mycket heller med det här med internet eller telekominfrastruktur heller. Mm. Så ja, hur kan det här egentligen vara? Hur kan det här vara egentligen? Ja, det säger fast Strömberg och så vidare. Men kära vänner, det är långt värre än så då har vi konstaterat. I Sverige är riksdagsstyrelsen riksdagens högsta ledningsorgan. Den överlägger om planeringen av riksdagsarbetet, leder riksdagsförvaltning samt beslutar i ärenden av större vikt rörande riksdagens internationella kontakter. Det skulle man kunna säga kan ha någonting med det här att göra. Mm. Det... Ja, men internationella techjättar i andra länder och måste nästan, man kan säga så här att det känns lite grann som det här är någon form av institutionaliserad variant på korruption. Faktiskt. Styrelsen får även lägga förslag i riksdagen om hur riksdagsarbetet ska skötas. Det är väldigt fint det här, ska ni ha klart för er. Alltså, riksdagsstyrelsen består av talmannen som ordförande samt 10 andra ledamöter som riksdagen utser inom sig för en mandatperiod. Vid styrelsens sammanträde deltar utan rösträtt även riksdagens vice talmän, representanter för de riksdagspartier som inte har ledamöter i riksdagsstyrelsen samt riksdagsdirektören som väljs av riksdagen och i kammarens sekreterare samt chef för riksdagsförvaltningen. Och det här systemet är uppenbarligen fullkomligt omöjligt att korrumpera då alltså. Ja, och det finns inga motiv till sånt överhuvudtaget. Eller då något mindre sarkastiskt uttryck. Är det ens möjligt att det ledande syftet med allt det här skiten har varit något annat än att institutionalisera korruptionen? Nej. Nej, nej, nej. Vi gör det kort, enkelt och koncist och bara sluta. Nej, sluta snacka skit. Ja. Vi befinner oss där vi befinner oss. Och det är ingen som tror på det här jävla svamlet längre. Och för varje dag som går så blir det allt färre som tror på det här jävla svamlet. Och ni ser bara dummare och dummare ut som håller fast. Ja, och som sagt, fråga åt en vän, varför behöver inte riksdagsdirektören har rösträtt om han är med på möte i... Ta upp kommentaren. Jaha, är det där vi har dem? Ja, jag tror det är det då. Är det dina kommentarer? Ja, just nu ska vi prata om riksdagsdirektör, ja. Sune K. Johansson tycker jag faktiskt. Clinton Johansson. Ja, av alla. Sune Clinton med K. Alltså. Ja, K för svenska. Tror alltså för Clinton. Jag får fan på att smälla honom. Det, ja. Det går liksom, ja, det är ju som det är bara... Ja, men, vad ska vi säga? Han satt på jobbet länge, va? Han gjorde det, vet du. En liten Welander typ, alltså. Så kan man väl säga. När folk undrar liksom, vilka är djupa staten? Här har vi en gubbe. Till exempel. Han är inte djupa staten så, men han är dess pojk. Ja, rätt så. Rätt upp och ner bara. Han sitter alltså på samma jävla plats i systemet i över 4 decennier. Nej, jag var inte 34 år. Eller 34 år kanske. 54 till 88. 54 till 88. Sitta. Och posten i sig byter namn halvvägs ungefär. Men det är samma funktion, samma uppgift. Han sitter där i 34. Och det är alltså en... Det här är snubben som sitter
Han byts aldrig ut, han sitter där hela tiden. Partiledarna kommer och går, statsministrarna kommer och går, politikerna kommer. Men han sitter där han sitter. Vi tror faktiskt att han var medveten om att det fanns en familj som heter Wallenberg i det här landet. Det tror vi. Det skulle vi kunna tro. Mm. Och det var ju lite sån här... Ja, det var lite fackförhandlingar och alla möjliga grejer under den här tiden. Det var lite kreditavregleringar. Ja, han går ut och kollar på hans Wikipedia-artiklar. Ja. Så den är fan lite läsvärd. Ja. Det är helt fascinerande. Mm. Ja. Mm. Vad ska man säga? Ja, man kan väl säga så här att... Ja... Lite så här halvtragiskt... Kanske... Att folk inte... hugger på det här snabbare än vad de gör, alltså. Det är lite sådär. Ja. När det väl kommer, alltså det är ju faktiskt bara att googla, det är inte, ja. Men sen ser man också lite där, det är många som reagerar då på att de får ju höga löner, de höjer sina löner. Så fan, det är liksom, det är det som är poängen. Det är väl helt jävla självklart att de får bra betalt för att sitta kvar och göra det de gör. Ja. Om de nu gör något som någon tycker är bra då. Ja, det är väl fan. Det, ja, hur ska de använda det? Det är inte konstigt. Nej, det är inte minsta konstigt. Det vore jävligt konstigt om de fick lägre och lägre lön ändå så kvar. Ja. Ja, det hade varit jävligt udda. Ja. Det är ju det att de sitter där i decennier. Mm. Och ingen hör talas om dem någonsin. Nej, de är som ubåtar. De är som ubåtar. De syns inte. Ja. Precis. Så är det. Ännu en ubåt som borde skaka Sverige. Och det får man ju säga är en ledare i Expressen. Jag trodde aldrig jag skulle få läsa. Alltså, det var jag frågade ju där. När det var ju du som hittade den först. Och skickade. Jag frågade till och med om det var du som hade skrivit den inkognito liksom. Det är ju fan makalösa, tycker jag. Och på tal om den här institutionaliserade korruptionen. På tal om att det här måste koordineras. På tal om att det här handlar om optiken. Det här handlar om att människor måste se bilden. De förstår inte när man förklarar det här med ord. Det går inte. De har inte, så att säga, utvecklat den delen av sin själsliga disposition tillräckligt mycket. Och det måste vi hjälpa till med. Och göra så att de klarar av det, alltså. Och det här är ju, ja, faktiskt lite speciellt. Om man tar i beaktande att svenska ämbetsmän kan vara närmast unikt seglivade på grund av sin moraliska orienteringsförmåga, så kommer ju detta lite som krydda på anrättningen. Det institutionella självbedrägeriet kallar man det här för i artikeln. Då. Ja, men det kan man ju säga är den funktionsmässiga definitionen på korruption. Ja, alltså, själva essensen. Ja, kan nog faktiskt utan något som helst svårighet uttrycka som institutionaliserad korruption med det här. Då. Och då kommer den artikeln, och den är faktiskt för första gången värd att läsa hela i sig. Alltså. Ja. Och det här är speciellt. Ja, jag vill inte ändra på det. När det här kommer i Expressen som en ledare, då kan vi säga så här, de är ju trots allt strategisk partner till CNN. Så om någon undrar varför CNN nu helt plötsligt kritiserar Joe Biden som de gör, så kan vi säga så här, nu har det kommit en massa erbjudanden. Och de verkar inte vara så där jätteroliga. Nej. Men de är oemotståndliga, uppenbarligen. Just så. För att de inte är så jävla roliga. Nej, men precis, alltså. Exakt. Försvarets två nya ubåtar byggda i Karlskrona skulle levereras 2022 till en kostnad av 8,6 miljarder kronor. Så blir det inte. Senaste beskedet är att den första farkosten blir klar tidigast 2028. Dessutom FV skriver ett tilläggsavtal med Saab. Slutnotan anges till 14 miljarder. Det är en nyhet som tyvärr inte är en nyhet. Det överraskande hade varit om Försvarsmakten för en gångs skull hade gjort en beställning som levererades i tid och hölls inom budget. Helikopter 14 specialbeställdes i 18 exemplar. Slutleveransen blev 10 år försenad och kostnaden nära den dubbla. Regeringen Reinfeldt ville inte stå utan helikopterförmåga. Och därför köptes 15 begagnade Black Hawk för 4,7 miljarder kronor in under väntetiden, minns han. Nu står helikopter 14 mest på backen. En flygtimme kostar 240 000 kronor. Dessutom saknas dyra reservdelar och flygtekniker. Ja. Försvarsmakten är dock inte ensam om oskicket att ange låga investeringskostnader för att få igenom projekt.
som sedan blir mycket dyrare. Bygget av Nya Karolinska institutet gjordes på samma vis. Först en rimlig summa, därefter en mängd ändrings- och tilläggsbeställningar. Nu kommer raketkatten in i bilden här och förstör myset. Säg hej till publiken, raketkatten. Han springer. Hör ni något i bakgrunden som prasslar och donar sig i den här lilla rackan? Ja, raketkatten är... Raketkatten är det fart på. Ja, precis alltså. Låt bli sladden. Hur som helst då, bygget av Nya Karolinska som sagt då, gjordes på samma vis. Först en rimlig summa, därefter en mängd ändrings- och tilläggsbeställningar i praktiken på löpande riktning, löpande räkning. I Stockholm invigdes nyligen Liljevalchs, utbyggnaden av konsthallen på Djurgården. Det har väckt debatt, stor debatt. Är det läcker betongmodernism eller det fulaste som någonsin har byggts i centrala huvudstaden är två vanliga frågor. Tyvärr har det inte blivit samma diskussion om kostnaden. Den utlovade prislappen var på 174 miljoner kronor och öppningen satt till 2018. Nu står stockholmarna där med nota på blygsamma 570. Det vart liksom vart några kronor. 400 fel då eller? Ska vi en tredubbling liksom. Ja, nej, men det där var ju som det var. Och i Umeå stod den efterlängtade Lundabron över älven klar till jul 2019. Enligt avtalet skulle den kosta 59 miljoner kronor. Slutnotan för kommunen blev 156,5 miljoner. Efter prutning. Ja. Det är så jävla vackert tillägg. Ja. Det är institutionella självbedrägeriet, alltså den institutionaliserade korruptionen då, vid investeringar leder till paniksparande i den praktiska verkligheten. Säger du det? Detta är inga extrema undantagsexempel. Budgetar för offentliga investeringar är ofta satta i rejäl underkant, högst avsiktligt. Det är alltså Expressen, en ledarartikel där vi pratar om. Tjänstemän och politiker som driver sina älsklingsprojekt vet att det kan få nej i beslutande församling om kostnaderna är för höga. Alltså totar de emot glädjekalkyler. Motsatsen förekommer också. Tjänstemän som avskyr ett politiskt projekt depressionsräknar för avstyrande. Men det är mera sällsynt, för det är som sagt en part som bestämmer över allt det här. Och då gör man sig inte besvär med sånt skit alltså. Det institutionella institutionella självbedrägeriet eller då institutionaliseringen på olika följder. Den ekonomiska belastningen leder till att praktiska verksamheter får panikspara. Försvarsövningar ställs in och gatuunderhåll minskas. Och skolböcker saknas och så vidare. Och så där. Bortsett då från vad det här egentligen... Den ekonomiska belastningen leder till... Den ekonomiska belastningen är då i grund och botten vad? Ja. Och det måste vara så här, det måste vara tillväxt och då måste det vara offentlig konsumtion. Det här måste. Är helt nödvändigt för att inte likviditetsförsörjningen till den ackumulerade räntekostnaden ska haverera. Mm. Så får vi inte in korruptionen på det ena sättet så får vi in det på grund av det andra sättet, för systemet skulle haverera annars. Och vi är tillbaka liksom där vi börjar igen. Dessutom börjar personer inom organisationerna misstro varandra. Håller marinen på att lura armén och flygvapnet? Ja, det kan man säga. Den konflikten har funnits under lång tid. Och checka flygagossarnas leksaker kostar betydligt mer per enhet än vad de andra delarna gör. Nu är det klart att marinen har en del stora båtar som är dyra också. Men det är ju så fåtal så det är inte riktigt samma sak. Då. Försvarsmakten... fintar själva försvarsmakten ständigt regering och riksdag? Det kan man ju fråga sig egentligen kanske med Hultqvist vid rodret i de här sammanhangen. Och kanske, där kan man nog prata om lite självbedrägeri i hans fall. Det är helt säkert. Eller tvinga politikerna på försvar dyra hemmabyggen av sysselsättningsskäl? Ja, nu kanske inte det är själva frågan. Det är ju vad de säger i alla fall. Ja, det kan man ju säga. Vi måste ju rädda jobben och sådär. Men i själva verket så. Det verkar på något sätt som ekonomi är styrande. Ja, hur som helst, politiker och tjänstemän måste sluta siffertrixa. Självbedrägeriet här för mycket på förtroendet och för hårt på förtroendekapitalet. Nu kan man säga så här, tjänstemän och politiker kan inte sluta
siffertrixa, för då havererar systemet, så ja. Kan vi säga också. Självbedrägeri tär för hårt på förtroendekapitalet. Ja, det är själva meningen med det här, och att folk, meningen med den här artikeln också, att folk ska förstå att det är så här det ser ut. Och det gäller bara liksom den här sista lilla detaljen med att det är systemet i sig själv som innebär att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Den lilla detaljen har man inte plockat ner eller plockat med i den här artikeln. Mm. Och det är, men det, så, det, är, det är ju så att säga ett mått på var någonstans i det här som vi befinner oss just nu. Så kan vi säga. Absolut. Och det är en jävla stor skillnad mot vad vi någonsin har befunnit oss tidigare. Och det ska ju bli intressant här nu att se då vad denna. För det är en högertidning, Expressen. Men det finns ju en vänstertidning också. Så, de har ju så här samma ägare. Men då kan vi vända på det och säga så här då. Ja, men det här är ju en liberal tidning. Det kan vi ju Ja, liberal. Och vad sa han i Lööf då? Mm. Jag menar, om inte det här är konspirationsteorier så vet jag inte vad. Ja, så Kent Werner borde ju skrika hur han var ju, tycker man. Men det ska bli, som sagt, det ska bli intressant att se vad den andra politiska sidan säger om den här osignerade. För jag menar, det måste väl ändå vara så någonstans. Det här måste ju vara någonting som engagerar politiken. Det här är ju inga små missförhållanden. Och återigen det här, lite grann då med riksdagen och den här verksamheten som bedrivs där i horhuset då. Någonstans känns det ju som att det börjar bli så att säga en tomhet och en tystnad som fullkomligt skriker ut vad det här är för någonting egentligen. Och det här kan ju egentligen alla se då då. Men det händer ju massa saker i världen och man hör inte ett pip från de svenska politikerna. Nej, men det är bara... Och gött, det laddar ju på ett sätt. För... Men ja... Ja, men de borde ju säga någonting, tycker man. Ja. Det är gott att de håller käften, för de snackar ju bara skit. Men... Ja, men det sådär, ser inte bättre ut att de håller käften. Men det ser inte bra ut när de säger något heller. De... Nej. Ja, och på tal om det här kommer ju rulla in här i Sverige. Det kommer, och då har vi sagt då att vi tror att Ukraina har med saker. Ukraina är... Ja, och om EU fjärmar sig från USA och Ukraina tjatar om att vara med i EU, då blir det lite motsägelsefullt. Där. Men det blir väldigt sådär, det blir konstigt. Ja. Men ja, det är liksom där blanda in kärnans stämning i luften helt enkelt. Sådär. Ja, även om vi stänger av allt det här nu och inför krigslagar och så vidare, bör alltid finnas en fråga i politiken och livet. Vad ska vi göra? Vad är konsekvenserna om vi börjar väga de negativa konsekvenserna för samma samhälle, för staten, och de positiva konsekvenserna då? Vad blir de för någonting då? Ja, då, trots att det finns ett missförstånd, verkar vi kriga vidare hela tiden så här. Och det kan man ju säga så här, det här är alltså en ukrainsk tjänsteman. Mm. Om relationen med Ryssland. Om relationen med Ryssland alltså. Och någonstans så verkar man då från Ukrainas sida insett att det finns liksom en part i det här som så att säga uppmuntrar det här krigandet då hela tiden. Och återkommande för tillbaka verksamheter på ett spår som leder till samma skit. Och det verkar ju inte vara Ryssland då tydligen. Nej. Ja. För då har man sagt det. Ja, men det kan man ju tro. Det kan man ju absolut tycka. Det kan man ju tycka. Men det är inte vad han säger. Nej, det gör det inte. Och han vill nog inte påstå att han själv är den krigförande parten. Nej, det tror jag inte. Nej, det tror jag inte. Då är det någon annan. Då måste det finnas någon som inte nämns. Ja, men så måste det vara. Mm. Jaha. Och som sagt, ja. SD jublar. Ja. De älskar talibaner. Det måste de göra nu. Ja, och Al-Qaida och såna här grejer. Mm. Ja, men de måste. Och nu talibanerna tar hand om sina kriminella. Nu förstår inte jag alltså. När man får det erbjudande, varför har man liksom inte från SDs sida gått man ur huset och anammat det här erbjudandet och sagt liksom att nu måste vi ta chansen. Ja, nu måste vi hänga på här alltså. Alltså sitta där och gnälla på arslet över migrationsfrågor. Ja, chansen har du chansen? Är bara, om de vill ha tillbaka dem då, de säger att de vill uttryckligen ha tillbaka dem. Ja, visst. Ja. Men av någon anledning så verkar inte det så intressant på alla håll. Nej. Konstigt det där. Ja, det är ju... Eller inte... Eller inte, nej. Precis. Eller inte. Om man bara tänker en liten stund så är det inte så jävla konstigt längre. Nej, det är rätt givet här nu. Faktiskt. Mm. Från och med den 1 september idag alltså, va? Ja. Mm. Stänger covid-mottagningen på Örebro, region Örebro läns verksamhet helt enkelt. Alltså. Mm. Stänger covid-mottagningen på USÖ, CV-området och Karlskoga lasarett. Även mottagningens lådor med covid-test försvinner. Istället hittar man lådor utanför länets alla vårdcentraler under dagtid.
på vardagar och utanför vårdcentralsjourerna i länet på kvällarna, eller under kvällarna och helgerna. Ja, vad ska vi säga egentligen? När man, om man inte fattar det här nu. Jag tänkte ju så här, måste vi säga något om detta? Det känns som att man idiotförklarar folk när man förklarar, ja, men lite så. Det här. Nej, men då går vi några varv till runt julgranen. Ja. Så då gör vi det. Det är ingen, så att säga. Ja, men vi kunde, men skriver vi då. Någonting måste väl ändå vara minst i alla fall dödsmördarfarligt med all den här cirkusen då och känslostyrande uppståndelsen då, eller spektaklet då, för att associera till Conny's glasögon. Då. Fick du in av mig här nu. Ja, ska få det. Ja, precis. Och ja, vad ska vi säga? 9-11. Ja, inbjudan för media till Guantanamo. Ja, precis. Det är rättegångar på gång. Mm. Den 11 september till ju. Ja. Det var också en dag. Mm. Kan man ju säga. Vi kommer nog få höra mer om det. Ja. När hon ska få höra Khalid Sheikh Mohammed. Ja. Och att han inte har samarbetat. Det håller vi för fuga. Trovärdigt, nej. Det är på helt enkelt. Nej. Han har. Man kan väl säga att han kanske har lärt sig en del, utvecklat han också. Mm. Mm. Men så. Ja. I Norge så slopar man. Nej, Finland. Finland, man. Just svenska Yle. Mm. Ja, 2-metersregeln slopas från lagen om smittsamma sjukdomar. Mm. Och ja, som sagt, utvecklingen i vår omvärld är vad den är och utvecklingen i Sverige är vad den är. Mm. Och det beror på att vi befinner oss i olika positioner i förhållande till de svenska bolagsintressen som har kladdat ner hela jävla jordklotet på det här viset. Och det ska nu exponeras så att människor i allmänhet i olika befolkningar klarar av att förstå vad det är de har varit utsatta för. Mm. Och då kommer de helt enkelt säga att vi håller varandra i handen och sjunger We Will Overcome, ja, tillsammans med oss svenskar. Eller så kanske de inte gör det, helt enkelt. Mm. Jaha, det kommer fram nu att det här med NGO och kanske då Open Society Global i synnerhet då har köpt in sig då på olika såna här kommissionärer inom FN. Mm. Och det var ju olyckligt faktiskt, kan man ju det säga. Det är faktiskt lite olyckligt. Och ja, det är väl samma gamla vanliga, det är märkligt nog så är det Open Society och det är Clinton-fonder och så här. Och Sverige är ju då enligt hackad information från Open Society då har Sverige världens mest Clinton-Soros-lojala politiker. Mm. Perfekt. Perfekt. Och ja, George Soros bestämmer ju enligt Kent Werner då, enligt Kent Werner angående mig över Investor och Wallenberg. Mm. Jag är inte riktigt av den uppfattningen. Men det jag har faktiskt aldrig förstått det så. Nej, det måste jag erkänna. Vi kan låta det vara som det var. Vi låter det. Och det här är ju bortom patetiskt naturligtvis. Ja, och sen är det också som det är upplagt, det är att kommissionärer då, de förväntas vara volontärer och inte betalas för sina tjänster hos FN. Ja, men det är ju fan upplagt för att bli korrumperad. De måste ha pengar de skulle ju för fan stå under konkursförvaltning så länge de jobbar där. Ja, men visst. Absolut. Mm. Visst. Ja, helt klart. Jajamän. Absolut. Fullständigt transparent måste det vara. Men nej. Nej, så har de inte blev gjort det. Inte, nej. Precis, men det kan precis, ju precis. Men då kommer vi tillbaka till Annie Lööf då. Då har vi alltså, nu stänger de alltså covid-mottagningar och flyttar på de här covid-testlådorna och hej och hå. I Finland avvecklar de 2-metersregeln. Danmark öppnar upp helt och hållet. Då i Sverige, då slår vi till i det här landet. Ja, precis. Regeringen utreder extraordinära pandemiåtgärder. För din skull. Ja. Och som sagt, om det så krävs att dieseln ska kosta 100 kronor litern för att människor ska vakna upp och resa sig, då kommer det att bli så. Ja. Om det krävs att det ska bli utegångsförbud för att människor ska vakna och ställa sig upp, då blir det så. Om det krävs att
dödsstraff för att vara svensk. Ja. Då blir det så. Då blir det så också. Det är dags att fatta nu här. Det är dags för, det är att ställa sig upp utifrån att man förstår att man måste ställa sig upp. Det kommer att bli precis så mycket lidande som behövs för att människor ska resa sig upp. Ja. Det är bara så. De här jävla galenskaperna vi ser som är så motsägelsefulla, det är för att det krävs att det ska vara så. Ja. Och alltså medias uppgift nu, den kan väl sammanfattas som att vara, de ska vara så inkonsekventa och motsägelsefulla nu i sin verklighetsbeskrivning så folk blir tvingade och börjar med, vad fan, de sa ju si och så för 5 minuter sedan och nu säger de så och si. Ja, precis. Så är det. Och som vanligt i de här senaste mysen så har man hittat, ja, vad ska vi säga, arkeologiska fynd. De har inte hittat dem än, men nu gräver de efter arkeologiska fynd vid Hunehalsborg. Hunehalsborg kanske det, jag vet inte. Och det här är ju naturligtvis beroende på att Dick Harrison och de har varit så duktiga på att beskriva verkligheten som har varit tidigare. Och ja, jag vet inte. Det är naturligtvis, kommer internationellt också samtidigt med de här myterna om vikingarnas skeppsbyggnadskonst och så vidare. Hur de reste och de transporterade. Det är ju Franske Bengtsson som kommer in med den idén om att de drog de här vikingabåtarna på stockar och över forsar och sånt. Nu gillar man ju Franske Bengtsson, inte ens den illusionen. Ja, det sker sig också. Jag tycker de är jätteroliga. Jag har också tecknat upp dem. Men vilket fall som helst, de har ju alltså provat detta. De har ju byggt sådana här jävla vikingaskepp. De vägde 16-18 tonnarna. Mm. Det fanns inte en chans att rulla dem på stockar. Ja, de måste vara mycket starkare än vad vi är. Kan det ju vara det, det kanske de inte tog med ifrån. Men nu byggde de, nu har de liksom fått ihop då, de hittade en gammal båt och satt ihop den efter. Och det visade sig att den väger ju bara 600 kilo och dessutom gjort med smäckra brädor som, ja, det är på grunt vatten så de knäcks inte utan de böjer sig lite innan liksom de går över och så gick det nog till, ja. Så, ja. Det som finns i folks huvuden om det där, det. Nej. Det har ingenting med verkligheten. Ja, verkligheten. Mer än att de fanns troligtvis, vikingarna. Verkar det bara vara fantasier alltihop. Och då slår, just när vi igår då trodde att det inte kunde bli värre, då kommer Svenska Dagbladet in i bilden. Ja. Och det där är ju också tjuvigt. Jag trodde väl aldrig att jag skulle sitta här och säga om Svenska Dagbladet och Expressen att det där var läsvärt, det var fint. Här finns det passager som är... Här finns det. Mycket välformade. Mycket, alltså. Mycket snyggt. Mycket snyggt alltså. Alltså vilken dag det var igår och utvecklingen i... Det där ur opinionsbildningsperspektivet var fantastiskt. Ja. Och nu kommer... Nu tar vi bort en liten katt bara. Du kan inte vara på bordet när vi har datorerna. Det går inte. Ja. I rapporten lyfts några organisationer, bland annat Svenska Afghankommittén, fram som goda exempel där det finns kunskap om hur det går att arbeta i det lokala sammanhanget. Ett sånt tillvägagångssätt anser kommittén att Sveriges biståndsmyndighet SIDA bör uppmuntras till att utveckla. Vad tjusigt! Det får man ändå säga, det är lite speciellt. Ja, jag har ju svårt att förstå det som annat än att de har inte ett tillräckligt utvecklat. De har inte haft ett sånt tillvägagångssätt. Alltså, tillräckligt. Nej, men eller hur? Ja, det är svårt att... Men så alltså, det är ju lite så nu uppmuntras de till att utveckla det. Alltså, ja, och den här artikeln är alltså full med, så att säga... Ja, den är svärd. Ja, alltså det är nog helt otroligt alltså. Mm. Och det handlar ju återigen, alltså expertgruppen för biståndsanalys, EBA, ja, vi ser ett strategiskt omtag av Sveriges engagemang vad ska man säga, att det förefaller inte ha varit på det sättet som alla är väldigt nöjda med. Nu äter katten på sladdarna igen nu. Ja, det är löp. Ja, jag får vifta med tårna som man tål. Ja, jag vet inte vad vi ska säga om det här egentligen, alltså det är ju två sådana på en dag liksom, och det har aldrig någonsin hänt. Det här är ju liksom,
Och de här finns ju på Facebook-sidor och sådär, så de är ju öppna att läsa och sådär. Men det här får vi ta också, det här tycker jag också är lite snyggt. Regeringens styrning av biståndet görs genom så kallade strategier, som i rapporten dock kallas mer ambitiösa och fantasirika än strategiska. Ja. Nej men ja. Nej men hatten av för hatten av. Ja, det är som sagt, de gör det här av en anledning. Ja, det är det som är klart för. Jag sitter ju inte och uppskattar som vi gör. Ja, nej men nej. Ja, nu ska man inte. Ja. Jag vet inte om man ska ta ära och det av dem heller egentligen nu när de ändå gör som de ska. Nej, de får väl hålla på. Ära den som äras bör. Ja, de ska inte ha någon ära för det de har gjort direkt. Så nej. De får säga det de säger utan att få någon reaktion. Och vi konstaterar torrt att de gör det de gör. Mm. Och att de gör det av en anledning som inte är samma anledning till det. För med den stora frågan, för den stora frågan som reser sig nu när du läser de här tecknarna. Har det varit så här länge? Nej. Det uppdök ju upp den här veckan. Ja, det var så alltså. Ja, visst. Okej. Okay. Kommer tisdag. Och de här utredningarna man har gjort nu, det är inte tillsagt då. Speciellt inte efter, 2019 där i november. Det är inte så alltså. Kan inte tänka mig. Nej, fan heller. Så kan det inte vara. Helt säkert. Så, ja. Äran den som äras för, men vi glömmer inte vad ni undviker att göra. Ja, det glömmer vi inte, nej. Det minns internet, så de behöver inte oroa sig för den sakens skull. Här byggs tunnelbanan ut under Blasieholmen, hemliga tunneln. Det finns en jävla massa tunnlar under den där stan. Och det kommer... Det är ett undra att den inte rasar in i sig själva. Snudd på. Så det där kommer att komma fram en massa annat ur det där. Det lär du göra. Ja, precis. Och det finns ju lite grann där vid Slussen och det där Katarinaberget finns ju en del lite urgrävt också. Kan vi väl lägga till så här först som sist. Och utan för den skulle tänka på George Bush och Wallenberg och dykar och såna här grejer då. Vi har bara kom på det ändå. Sådär, okej. Okay. Ja, Pentagon... Här är det lite rörigt nu att... Ja, ska man säga. Pentagon Boss, Joint Chief of Staff, alltså generalstabschefen då kan man säga. De är under tryck då. Alltså, vad ska man säga, försvarsministern och... Generalstabschefen är undertryckt för att de måste avgå då för det här lilla spektaklet i Afghanistan. Och det kan man ju tycka vad man vill om hit och dit. Men det är också så här att man får ju liksom finna sig i att spela på den spelplan eller på den bana man befinner sig. Och då kan ju inte alla göra som Xi Jinping då som... Gjorde. Han gör ju lite mer handgripligt om man ska säga. Han börjar med har ju lite andra förutsättningar. Ja, men visst, han har lite andra konstitutionella grunder att luta sig på helt enkelt, ta stöd i. Så han öppnade då med att göra sig själv då till överbefälhavare och chef då för PLA, alltså People's Liberation Army. Det började han med sådär. Den där lilla armén. Ja, precis. Och sen kom den liten utrensning på 300 000 man, alltså storleksordningen som de... amerikanska arméstridskrafterna. Hela. Alltså, det var vad han rensade. Det rensade han ut och bara... Det är ett svep. Första skedet helt enkelt. Så. Ja, det kan man ju säga var lite speciellt. Det var... Ja, men nu går det inte att göra så riktigt i USA. Va? Mm-hmm. Därför att där är rådet lite annat socialpsykologiskt klimat. Ja. Då får man ta på andra sätt istället. Ja, och då kan man ju säga så här. Just det här med hur det här gick till med tillbakadragandet eller utdragandet ur Afghanistan är tacksamt då. Det kommer naturligtvis finnas ett antal människor som tycker en massa saker och kanske till och med tyckt saker under djupa statens intresses vägnar. Och här har man ju faktiskt ett riktigt fint läge. Man kan ju säga så här rensningstillfälle. I det här läget så kommer ju ingen klaga på Joe Biden för att han plockar politiska poäng för att plocka bort de här lirarna. Det kan man ju säga. Han kommer ju få beröm för det. Ja, det klart. Och får han beröm för det här, ja då kan han ju hålla längre. Ja. Då kan han fortsätta att hålla på med det han gör och ska göra. Så det ska vi väl inte alls förkasta, det alternativet som möjlighet. Faktiskt. Ja. Och då kommer vi till det där också. Ja, men jag vet inte. Det är från Telegraph liksom. Och det här handlar alltså om vad dieselpriset ska vara i Sverige. Ja, men så. Det är ju det handlar om alltså.
Hur mycket dödsstraff ska det vara för att kolla på Allsång på Skansen? Det är såna här grejer det här handlar om. Och jag vet inte faktiskt vad jag ska säga mer i den meningen att det handlar om en sån här Pride-polisbil. Och ja, det är så att polisen, alltså de gör såna här regnbågsbilar nu för att kunna driva ut hatbrotten ur det brittiska samhället då. Och jag vet inte, det är kanske en bra idé där. Det är ingen dålig idé, men jag tror inte den är till. Jag tror man behöver dra det lite längre ändå. Jag tror de behöver regnbågsfärgade uniformer helt enkelt. Ja, vi har ju kommit lite längre i så mått att vi har ju faktiskt en sån här mitomusta då liksom. Och sen har vi en Pride-öbe. Vi är som alltid ledande. Ja, men precis alltså. Det, man skulle inte få är den man här... bäst så är man. Ja, du skulle inte få de amerikanska... Ja, så att säga... flaggpersoner, alltså generaler och amiraler och så här. Du skulle inte få dem att ställa upp på Pride-erier så där lika lätt tror jag. Nej, några kanske, den är, vad heter han, Millis generalen, kanske han. Kanske han alltså. Å andra sidan så, det skulle inte få honom. Han kanske skulle se bra ut i högklackar. Ja, det är inte möjligt, men det skulle inte få honom. Med ledarsystemens svar. Absolut, med taggar på. Uh-huh. Men det skulle inte få honom om han är inte de som Biden skulle kunna få lite politiska poäng på om han... Nej, men så kan det vara. Så kan det vara, men annars... Men ja, jag vet inte när man börjar med de här regnbågspolisbilarna om det kanske är så att en eller annan engelsman tycker att det räcker nu va? Det kan bli konsekvenser av det. Men det ska vi väl inte eller tro på för mycket. För då blir man väl besviken antagligen. Ja, det är inte möjligt med den vänder och vrider på det så har de ju goda vikingar och borta hängande. Ja. De har en del erfarenhet av det här med. De har ju lyckats att hålla ihop det imperiet som så lång tid så där så att ja. Mm. Jaha. 5 delstater i USA är under utredning om de har brutit mot några lagar och förordningar när man har förbjudit de här obligatoriska maskerna. Och ja, jag vet inte vad man ska säga. Det måste väl bli tydligt där också. Det är ja. Det handlar om optiken och det behöver bli så tydligt som det behöver bli. Ja. Och det kommer att bli så tydligt som det måste bli. Det är bara så. Ja, det är det ju. Det finns inget annat. Nej. Facebook och Instagram, de stänger av då konton för den här mamman. Mm. Och genast steg deras aktier till rekordhöjden. Nej, men precis, så var det alltså en given opinionsbildningsmässig succé det också. Ja. Och man kan väl säga som så att om man inte har förstått att de här techjättarna har någon form av tryck på sig någonstans ifrån, inte nödvändigtvis från Joe Biden kanske så, även om... Nej, men det där är ju ytterligare en handling som, när man helt garanterat att deras strateger tyckte inte det var en bra idé, men de gör det ändå. Jo, men om de... Men var det några andra strateger som tyckte det var en bra idé? Man kan ju tänka sig så här att Det är ju liksom, vad ska man säga, den maximala paradoxen när ett bolag som Facebook till exempel som säljer information till höger och vänster på metadata då. Och dessutom då vet man att de mäter ut individers preferenskartor, alltså man mäter reaktionerna hela tiden. För individerna och, för individerna alltså. Jag är nere på individerna. Ja, precis. Och de här människorna som gör det, det är ju någon form av strateger som utvärderar det här så att säga, underlaget så småningom, eller underlagen. Att de skulle göra en sån bedömning att de tycker att det här kommer att vara en, liksom, en bra åtgärd då. Att vi tar den här krigshjältemamman här nu ja, och så snor vi hennes Facebook- och Instagram-konto. Mm. Man kan säga så här, det är inte riktigt trovärdigt att de skulle göra den bedömningen överhuvudtaget. Inte helt och hållet, nej. Nej, faktiskt. Nej, snudd på nästan inte alls. Det är mer troligt att det finns strategier på andra sidan, om vi säger som så, som tycker att det var... Ja. Och Tricky Dick, han börjar prata om Ven. Jag vet att Marcus har ju pratat en del om Ven och till och med... Det var Ven han var på. Och spela in en film där. Och den kanske vi ska lyfta upp igen då. Mm. För det finns en anledning till att Tricky Dick börjar dra upp det, någonting i huvud taget kan man säga. Det finns alltid en politisk botten på det. Ja. Det är
lika säkert som att han är så att säga lite politiskt engagerad, även om han inte ger sken av det. Så jaha, en präst mister kragen efter sex med tonåring. Och jag vet inte, en olämplig sexuell relation då, det behöver inte vara brottslig för den ska vara olämplig, hävdar man då från Visby stift som omges av ett giftigt vatten, eller vad säger man, i alla fall då. Inte riktigt. Men kyrkan som sådan då, och det vill säga protestantismens roll i förhållande till katolicismen och så vidare, det här när religion i princip sen den startades, den kapades ju tämligen snabbt då, skulle man kunna säga, för att användas som ett maktinstrument. Mm. Och det här är ju naturligtvis någonting som måste tas om hand. Alltså religionen, ja, det måste är ju inte av ondo. Det finns ju massa bra saker i religioner. Sen får man ju tycka vad man vill om så att säga den själsliga aspekten och hur man så att säga självbetraktelsens roll i det här. Och det kan väl nog möjligtvis vara så att alla inte klarar av några djupare analyser av sig själva och så att säga någon mera krass självrannsakan helt enkelt. Och då kan det väl kanske vara bra att ha en handbok då så länge till man åtminstone kommer på fötter och kan stå upp. Ja, lite goda råd. Alltså. Ja, lite sådär. Mm. Men då kanske man inte ska ha den här då som någon form av instrument eller verktyg för maktutövning främst. Det blir ju liksom lite tokigt då. Man kan säga att det i princip blir rätt så institutionaliserad korruption i den meningen. Och kyrkan är liksom ja, nu och på väg upp i ljuset av verkligheten för vad det här egentligen är för någonting då. Bara har blivit efter så här lång tid. Mm. Det är ju någonting helt annat. Och man kan visa som vi har tjatat i oss, vi har tjatat oss blå om det med fan alltså. Det är just vad Konstantin och Athanasius höll på där när man godkände kristendomen 313 efter Kristus då, och den här synoden då, eller konciliet i Nicea 325 efter Kristus, och sen kom ju jultomten då 327 och så vidare, så då heliga anden dök upp där också. Så det har ju hela tiden varit de här maktutvidgande grejerna som har varit liksom helt uppenbara. Mm. Och nu börjar det här rullas ut baklänges då, för det ska konstateras att det var som det var, helt enkelt. Ja, vi har en lång lista här faktiskt. Och jag vet inte, ska vi ta en titt på den? Mm. Det kan vi göra. Det är ju faktiskt en Q-post. En Q-post, ja. Men den här måste vi förstora 17 gånger om vi ska se något. Ja. Inte ens med nya superglasögon går det att se så smart. Ja, dessutom var de väl lite nya, eller? Nej, aldrig. Du såg väl bättre när du hade de där förra gången? Va? Men du ser ju sämre för varje dag, säger du. Ja. Ja, det är ju en sån här Q-post alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det är det här med att rikedom då över generationer, det köper makt, och makt över generationer köper mer rikedom, och kvadrat, och ännu mer makt och väl rikedom, det köper länder och befolkningar. Och ja, kombinerar man det här då, så kan man få till en New World Order 1946 till exempel. Och ja, de här inre familjerna i de här sammanhangen kommer att kollapsa, vilket är väl kanske mera en familj det här handlar om. För utan telekominfrastruktur och kraftförsörjning, då är de andra inte värda någonting, kan man säga. What is the case? The keys då? Ja. Så är det. Ja. Och vi kommer ihåg den du delade häromdagen från QD, en fiende som är intrasslad i all kommunikation. Ja. Men det här ytterligare sånt här, liksom, vad Q frågar här egentligen, det är: vad är den minsta gemensamma nämnaren? Mm, precis. Så är det. Och ja, vilket land då, eller vilken nation kan vi, ska vi inte säga det, för det här är naturligtvis jävla slask begreppsanvändning också. Och sånt har ju någon stor, ingen förtjusning i det. Nej, inga fan utan vilket land då?
dominerar alla andra. Och ja, nu är det ju kanske inte landet egentligen då, utan det är ju liksom ett företagsintresse då naturligtvis. Men det, det här är ju uttryck i termer av länder. Mm. Och det är också sådana grejer som inte vi tycker är sådär jättebra. För vi vill ju inte identifiera oss sådär fullt ut då med investerare. Även om det är vårt ansvar att det ser ut som det gör också. Absolut, absolut. Ja. Det är ingen snack alltså. Men man kan konstatera att jag är svensk. Mm. Jag är inget land. Jag är en människa. Mm. Ja, men så. Det så kan vi säga så här. Men vi ska inte gå in på det nu kanske. Nej. Det kommer att komma sånt också, vårt lider. Ja, men det är inte nu. Man kan väl säga så här att kraftförsörjning är vad det är. Och det är telekominfrastruktur också. Mm. I förhållande till vad ett land är. Mm. Så är det också. Och den är vare sig svensk, norsk eller indonesisk. Eller, den är vad den är. Sen befinner sig de här sakerna på olika geografiska platser. Men det handlar ju om optiken. Det handlar om att göra en bild som folk kan förstå. Det blir för svårt, som sagt, vad jag sagt hela tiden. Det går liksom inte att säga att det är en liten fiffig, girig finansfamilj i ett land som de har inte talat om. Schweiz, liksom. Ja. Och vilket land har då mest inflytande över andra länder? Ja, vad ska vi säga? Det är landet som kontrollerar telekominfrastrukturen. Och kraftförsörjning. Ja, det är väl helt. Men det är inget land, som sagt, på igen då. Men, vad är liksom keystone? Vad är nyckelstenen i det här? Eller hjärtstenen? Grundstenen, vad kan man vara det? Ja, och sen har vi Saudiarabien. Och sen kapar man av alla de här strängarna som finns. Och jag menar, Saudi, Ericsson och så vidare. Saudi, fanns det några kopplingar? Fanns det några kopplingar Saudi-Sverige? Ja, det gjorde kan man ju säga. Vilket var det första landet Donald Trump åkte till som president? Saudi. Ja, och så vidare. Mm. Och Saudi är ju centralt då i hela 9/11, terrorist, hela den här kriget mot terrorismen liksom. Och igen då, det är ju inte Saudi som har så, utan nej. Det är faktiskt människor, individer som företagsintressen. Det. Och sen finns det ju en massa sådana här referenser då på den här, och jag vet inte, det är ju en hel massa, men det är ju liksom inget svårt att... Kusa är ju någonting intressant, här står det. What if China, Russia and others are coordinating with POTUS to eliminate the New World Order? Det känner jag igen någonstans ifrån. Det är någon som har sagt att det koordineras och samarbetas. Det har jag aldrig sagt. Nej, jag sa inte att det var du. Nej. Och igen, det är enda sättet att möta en sån här fiende. Det finns ingen annan sätt. Nej. Och vad fan ska man säga? Ja, det är ju som sagt, det konvergerar nu, och nu kan vi ju så att säga konstatera att de vet ju vad de gör nu. Va? Nu behöver vi inte lägga så mycket tid och energi på det heller. Vi behöver egentligen inte kritisera våra egna medier som också gör som de ska nu, för de har inget val i det här. Det är ju liksom det som man däremot kan höja ett varningens finger emot, det är ju så att säga den alternativa delen som fortfarande håller på att adressera frågeställningar, inte ens frågeställningar. Adressera allt som inte har med någonting att göra. Mm, lite grann på så vis, ja. Nu är det så att det går att koka ner det här, eller så att säga destillera ner det här till vad som är så att säga själva kärnan i saken. Och, det är lättare än någonsin nu. Ja. Tror jag också. Ja. Yeah. Ja. Nu i alla fall svenska polisen är utsedd till HBTQI, strategisk myndighet. Mm. Ja, men vänta lite, vad sa du? HBTQI. Prioriterad strategisk. Ja. Det låter politiserat. Ja, men alltså, eller? Polisen är inte politiserad, det vet vi. Alltså, det, ja, men det där är ju låter ju ändå stolt det kamp för det här år, genom det? Decennier, va, har det varit. Och jag vet inte. Det är alltså väldigt lämpligt att ha politiserat rättsväsende, politiserad militär och politiserad polis. Det är ju helt självklart att fatta nu. Alltså. Mm. Mm. Vi behöver inte prata mer om det. Nej. Det vi bestämmer oss att det är så. Det är så, det är det bästa. Jaha, ska vi ta lite Kajal Marcus? Kockelforskaren i egen högperson. Ja, just nu prognos. Han satsar. Sverige kommer att införa vaccinpass.
Det Marcus Oskarsson säger i det läget att svenska befolkningen är så jävla dum. Mm. Så det hinner passera gränsen för vaccinpass innan de har fattat vad som håller på att hända. Mm. Det är vad han säger i en rak ordalydelse. Mm. Och ja, vi får väl se hur det blir med det. Vi får väl hoppas det att det tar slut innan dess då. Ja, tack. Ja. Men, ja, ja, det är som det är, det är som det blir. Maktskift i Sametinget, klart, i de här minoritetsgrupperna som har särlagstiftning då för att upprätthålla identiteten på sin indelning. Mm. Och den indelningen syftar ju naturligtvis till lika behandling. Då. Ja, ja. Vad som särskild lagstiftning måste naturligtvis verka för lika behandling. Så är det. Ja, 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 visst. Mm. Det är därför det går... det är sär och skild. Ja, ja, absolut. Så måste det vara. Ja. Men, ja, vad ska vi säga? Ja. Det är roligt. Sådär, nästan jämnt. Sådär, och... ja... Vi, ja, alltså... Vi, ja, det blir lite tröttsamt med den där covid-19. Ja, det blir det. Man kan bara kort säga då, det är Ohio. Det är alltså domare nu som beordrar sjukhusen och ger dem... Ivermectin, ja. Istället. Mm. Så, ja. Så långt har det gått det. Ja, precis. Så, ja, vad ska man säga? Nu är ju vårt rättssystem kanske inte riktigt av den kalibern. Nej, det är inte annan riktigt så. Kaliber på det kanske. Mm. Jaha. Och det kommer lite olika bud på olika saker. Och jag vet inte. Det är optiken det handlar om. Ja. Sådär, faktiskt. Det. Många har mycket att ta till sig. Mm. Vi har som sagt delat från det här... Ja, de alternativa kanaler som NN8 har, det är två stycken i princip då, som man kan anse ingår i det här folkbildningsprojektet. Men som sagt, det är ju först nu vi tänker dela någonting. Då. Hittills har det ju liksom, visst det är en del bra, men, ja, ja, men det blir ju för jävla kladdigt. Alltså med... Det är så mycket ovidkommande för vår del. Ja, men det är ju vidkommande för deras del, absolut. De har det opinionsbildningsklimat de har, de är tvungna att dra det den vägen, men alltså det är ju ingenting som... Det är ju, i princip ren vilseledning för vårt vidkommande. Vi vet redan att, vi vet ju till exempel att det fanns en centralbank en stund innan Federal Reserve infördes. Alltså. Mm. En liten stund innan kanske. Och vi vet att ja, de här kolonialväldeskrafterna som kom till USA, eller det som sedermera blev USA, de kom ju någonstans ifrån då. De hade ju en historia. Och det kallades för gamla landet då, Europa, och alltså det fanns någonting bakomliggande, men nu kan man ju inte kräva av USA att de ska engagera sig i någonting som hade sin grund i någonting som är äldre än vad deras land är. Mm. Det blir ju lite tokigt det där. Mm. Då får man laga efter läge liksom. Det är lite ungdomligt oförstånd, eller ungdomligt oförstående skulle man väl nästan kunna säga då. Sådär. Mm. Lite historielöst kanske. Mm. Men man har i alla fall kommit då dithän att man liksom, människor som bara säger att ja, det är bara här nu, är det klart och så vidare, så här, och rymdödler och så arresteringarna då förstås. Mm. Och så vidare, och sen med Guantanamo och så vidare, va? Ja, och sen är allt klart och så kan vi återgå till förut igen. Ja, och sen blir allt som vanligt. Ja. Mm, men precis alltså. Det kommer aldrig att bli. Det kommer aldrig någonsin att bli som vanligt. Det är färdighaft på den fronten. Det finns ingenting mer med det. Så är det bara. Mm. Och jag vet inte, det konvergerar ordentligt och det är väl så att säga, den stora skillnaden är att vi kan mäta in oss på det viset mot vad som sker i USA just nu parallellt. Mm. Och att det liksom passar ihop. Och de har liksom slutit upp bakom det här som vi har påstått hela tiden nu. Men så har de en del kladd att hålla på med fortfarande. Ja, ja, ja. Och det har ju vi också. Skuldmätnad och sånt där skit. Alltså. Det är ju lite så här... Och guldet! Ja, men lite så, ja, precis. Och ja, vad ska vi säga? Det kommer upp ubåtar hit och dit. Och vi gäller ju de här med budgetubåtar som vi har sagt. Och det är ju gamle Roine Carlsson som sa det. Roine var, jävla bra. Roine var ju lite frispråk i en rad olika sammanhang kan man väl säga. Och ja, jag vet inte. De där ubåtshistorierna, de är ju vad de är i budgetsammanhang och har alltid varit. Ja, ja, ja. Och inte minst Hårsfjärden-incidenten lämnar en del märkliga spår efter sig sådär. Får man ju säga då, liksom, då ja, i förhållande till exempel Mälsten och passagen ut genom Danziger Gatt och det här. Det är ju liksom lite sådär
lite udda skulle vi kunna säga. Och man gick förbi då chefen Stockholms kustartilleriförsvar Dag Hansson då, klacken även. Han satte ner dem i marken och sen han var lite så, han var moraliskt. Han var lite obstinat. Ja, i alla fall han var inte lika politiskt engagerad, så att säga. Mm. Politiskt smidig skulle man säga. Vilket är en komplimang. Vilket man skulle kunna säga för en militär är en rätt så bra egenskap. Ja, absolut. Politisk, det ska vara så. Politisk smidighet är inget som bör förekomma i militära led helt enkelt. Uniformerade led. Ja, precis. Mm. Alltså, precis. Mm. Exakt. Alltså. Mm. Ja, när det ska finnas uniformitet, då ska inte det finnas politiska inslag. Nej. Den här uniformiteten ska syfta till allas bästa, punkt, slut, basta. Mm. Och den ska inte kladdas på i de här olika politiska sammanhangen som syftar till enskilda nyttosyften helt enkelt. Så ja. Ja, så. Och Arnold Schwarzenegger har snott Andreas Karlings bild. Det tycker jag är lite komiskt. Han är ju som sagt inte fullt så vältränad som Andreas är i den här åldern. Nu är han i och för sig äldre än Andreas är. Men han var inte så vältränad som Andreas är nu heller. Och det tycker jag var lite komiskt. Så vi delade den. Och tycker att, och så har man gjort lite som med Donald Trump dessutom. Man kan väl säga så här att vi vet inte ens om det är Donald Trump på den här bilden i det skicket. Och vi vet i alla fall att det inte är Arnold Schwarzenegger på den där bilden i det skicket. Så vi vet ju att den vänstra bilden är manipulerad. Det vet vi helt säkert. Vi vet inte att den högra är det. Men vi vet att det går att manipulera den högra också. Vi vet det, precis. Så kan vi säga. Ja, så är det. Och det ska man väl tänka på. Arnold Schwarzenegger har gjort en fin Hollywood-karriär så vitt jag påminner mig. Jag ska inte säga att jag precis var oentusiastisk till Arnold Schwarzenegger från början naturligtvis. Men för i kraftsmordssammanhang så var ju liksom, det hände ju grejer då. Så det var ju jävligt. Men sen var det katastrof alltså. Och du vet, man fick ju spel på det här med gänget runt honom alltså. Det kan jag bara säga så här. Jag vet ju, alltså jag har ju aldrig varit sportintresserad och jag är inte så jävla filmintresserad heller. Så Så. Ärkebiskopens krav då att måste be samerna om ursäkt för statens vidkommande, det är väl Jackie Antillén eller vad säger, som är i farten här då, och det här med minoritetslagstiftning för lika behandling är ju vad det är, och kyrkans korruption och politisering är ju vad det är, och det borde ju hon känna till bättre än andra vid det här laget, och det kommer att gå för henne som det måste gå för henne, och om inte annat så för att rädda religionen för det värde som religion faktiskt har som vägledning för människor som behöver tro, som inte klarar av att hantera sig själva tillräckligt bra ännu. Då finns det en roll som religionen kan fylla, men den ska som sagt, den här prästuniformen, den ska inte vara politiserad. Mm. För då blir det här någonting helt annat. Mm. Det är viktigt alltså. Mm. Det ska inte vara på det viset. Vi tror nog att Gud har en plan för ärkebiskopen faktiskt. Det tror vi helt säkert. Och med Gud menar vi alltet. I den meningen. Så är det. Gud är allt, står att läsa i skrifterna, va? Mm. Ja, är det mindre än allt så. Men vet du vad då, Conny? Har du sett den här? Läckta personuppgifter anmäls inte. Det finns ett stort mörkertal. Ja, han säger det, men jag har inte läst den. Ja, det visar sig nämligen att det finns liksom någon form av, så att säga, stadfäst vilja inom myndigheter att inte anmäla när man läcker personer. Det läcker då så här. Och jag vet inte, kanske det är bra att talibanerna har de där uppgifterna ändå. Ja, jag måste säga. Ja, men det måste ju faktiskt vara så här. Och vi kan väl vända på det så här. Eftersom vi ändå har sagt att vi måste ha det här till att, om det är så att vi måste ha det till att dieseln kostar 100 spänn liter, då må det ju bli så. Måste vi ha det till att det blir dödsstraff på att gå ut, då må det bli så. För befolkningen måste resa sig upp nu och börja tänka. Och det kanske är så att vi behöver lite talibaner här på flygande mattor och kameler och såna här grejer beväpnade för att röja lite i myndighetssverige om det ska vara på det viset. Eller om vi har talibaner beväpnade med biometriskt datalag. Ja, till exempel. Ja, men precis. Exakt. Ja. Ja. Men vi, ja. Det går så långt det behöver alltså. Ja, ja. Och sen ska man ha klart för sig att de här människorna i de här sammanhangen, de här politiserade militärerna, politiserade prästerna, politiserade människorna, journalist, och så vidare i de här sammanhangen, det är inga krigare.
Nej. De offrar sig inte någonting för annan. Nej. Det är bara så. Det är de inte tänker det aldrig dö för någon annan. Så är det ju bara. Och hade de fått så hade de nog helst dött alls. De, många verkar livrädda. För det ja, men du, ungefär. Liksom, så, alltså, det finns ingen offervilja alls där. Nej. Det är bara sådär som det är. Jaha. WHO som inte alls är någon korrumperad organisation i de här sammanhangen. Och de bevakar nu en ny variant om av det här coronavarianten. Det är MU-varianten. Och ja, jag är inte säker. Det går en akonsjuka på gång igen eller vad fan är det för? Ja, alltså, ja, men nu håller vi oss seriösa. Du ska inte driva sådana. Alltså. Det är WHO och det är Tedros och de har Umeå universitet och Gensax. Och sådana här grejer. Nu är det MU. Ja, nu är det MU. Ja, nu är det MU helt enkelt. Det är bara så. Ja, hörru du. Det är ju lite som det är med det här nu tycker jag. Och ja. Ja, jag vet inte vad jag... Ja, vad ska man säga så här? Ja. För USA är inte Indien mycket mer än en, ja, ska vi säga, pjäs lite svel i spelet, va? Ja. Att användas mot Kina, i spelet mot Kina, ska vi säga. Och det är inte alldeles säkert att Indien är så jävla obetydliga i de sammanhangen. En sak de är inte obetydliga i sammanhanget med, det är ju naturligtvis telefonledes, alltså när det gäller etableringen av den telekominfrastruktur som finns i det landet. Det kan man säga, hela den regionen är ganska utpräglad i det avseendet i alla fall. Och det har naturligtvis med brittisk kolonialväldespolitik att göra. Och där finns det en operatör därför också. Precis som det finns i Storbritannien i övrigt. Ja. Och för övrigt också i 182 länder. Det är ju. Ja, precis. Ja. Lite grann så. Ja, och vi glömmer heller inte att Indien är det land som Ericsson har flest anställda i. Ja, men precis. Ja, men det blev lite kort ändå, va? Sådär. Ja, visst, det är tidigare. Och, ja, men det blir bra. Ja, det blir så lagom så. Ja, ja. Och vi tackar för det ni gör och att ni står ut med oss. Och vi är väldigt tacksamma för att vi får göra det här tillsammans med er. Ja. Och på torsdag imorgon alltså, då är vi i Skövde. Utanför Skövde. Skövde. Skövde, stan som ingen behövde. Utan militären då, de är stridsvagnar. Ja, de är där med stridsvagnar. Ja, de har stridsvagnar. Precis som kan anfalla ut över Närkeslätten. Japp. Så är det. Så är det. Vi tackar för allt ert... Det gör vi. Bistånd, bidrag, alltså, det... att ni fördjupar er och att ni engagerar er i de här frågorna. För det är bara tillsammans som vi kan göra det helt enkelt. Mm. Och återigen, det är visserligen mycket, mycket viktigt att enas. Men frågan är... Vad det är för någonting som man ska enas kring. Mm. Det är avgörande. Det är helt avgörande. Så är det. Så, annars är det inte mycket värt med det enandet. Enas av någonting som inte betyder något. Det kan kvitta. Det är precis vad det är. Mm. Men ni ska ha stort tack som sagt. Och vi hörs på fredag. Mm. Och ja... Vi får... Och vill jag träffa 150 år imorgon. Ja, det lär vi göra. Mm. Och det ska bli jätteroligt, som vanligt. Ja, absolut. Ja, de två vi har haft hittills har varit formidabla. Ja, det har varit oerhört trevligt. Det är fullsamt och det är positivt. Jag har inte ord för att uttrycka. Otroligt vilken entusiasm och vilken glädje som finns i det här. Och det är en ynnest att få uppleva det tillsammans med er. Och med det tackar väl vi sega, sura gubbar på läktaren för oss idag. Det gör vi. Och sen så tar vi hand om raketkatten. Ja, men precis. Alltså, vi tar hand om raketkatten. Ja, vi hörs på fredag. Ha det så bra. Hej. Hej då.